Sådär, hej och välkomna till Swecup Race nummer 7. Äntligen dags för måndagsunderhållning igen och tillfälle att få både pressa lite watt och höja sin puls. Med mig har jag som alltid min favorit power-up i fantastiska kläder idag. Välkommen Anders Ek! Jag förstår inte vad du menar, Conny. Det här är mina vanliga kläder jag har på mig varje dag. Ja, jo, jag vet. Och vore man inte cyklist, då skulle man ju lätt kunna tro att du är med i någon Nintendo-film eller någonting sånt. Men som cyklist är det något helt annat. Ja, men de flesta känner säkert igen färgerna. Jag gillar att klä upp mig lite ibland. Det är ju inte långt kvar i Sverigecupen nu, så då får man skoja till lite, tänkte jag. Ja, men eller hur? Och det är så underbart. Det tackar vi för. Det är så coolt. Och det är som sagt, det är bara en tävling kvar efter den här. Det är näst sista tävlingen. Ja, det har gått väldigt fort. Jag tycker nästan varje år när man sitter och kommenterar det här nu, vi har gjort det några år, att det går liksom fortare och fortare för varje säsong på något sätt. Jag vet inte vad det är som gör det, men snart är det 8:e racet. Nästa måndag är det sista tävlingen vi kommer köra. Så det har gått väldigt fort, men vi har haft väldigt kul också. Ja, men det har vi verkligen haft och vi har fått se helt fantastiska lopp, så det är väl tur att vi har två stycken lopp kvar som vi kan glädja oss åt. Och som sagt, har ni möjlighet så kom och hälsa på oss nästa vecka i Kungsträdgården på Volvo Showroom. Det kommer att bli en fantastiskt cool tillställning. Vi kommer att ha Mika Söderström som cyklar live i butiken tillsammans med Lisa Hermansson. Det kommer att vara fler cyklister på plats. Vi har Roberto Bacchi som kommer att hålla mellansnack, och det är mat och det är dryck. Och det kommer att bli en jättefest helt enkelt. Det ser vi fram emot, eller hur Anders? Ja, verkligen. Det ska bli skitsköj att komma upp till Stockholm och träffa alla. Jag hoppas att det kommer väldigt mycket folk också. Så det ska bli riktigt, riktigt roligt. Men idag så har vi ju en tävling att fokusera på. Det ska bli riktigt roligt ikväll också att se vad först våra damer har att göra på kvällens bana. Ja, men precis. Så ska vi titta på de banorna som finns kvar då, the remaining race courses. Får vi se vad vi har i... Vi har ju gjort så många banor här efter jul så man saknar dem nästan. Ja, det har gått väldigt fort och ikväll så är det ju ett scratch race. Först i mål är det som gäller, och det är ju på klassisk mark i Makuri där vi ska köra ett varv. Lite över 4 mil är det som ska avverkas ikväll, och det kommer bli hårt. Det är kanske inte den tuffaste banan, men det är ack så jobbig bansträckning som kommer göra så ganska så lång distans. Ni ser själva att det är ju den längsta distansen som vi avverkar här på den här delen av Sverigecupen efter jul och nyår. Här. Sen har vi då nästa vecka då vi kör ett avslutande poänglopp i Innsbruck, och det ser vi ju såklart väldigt mycket fram emot. Men som sagt, ikväll är det första mål som gäller och lite över 40 kilometer, så det kommer bli en lång tävling idag. Ja, men absolut, och vi ska väl se om vi kan titta lite närmare på kvällens bana i detalj. Så could you check the detail of the course? Du sa ju att den är inte jättetuff, men om man tittar liksom på profilen då, så det är lite halvjobbig starten då. Ja, det går ju uppför direkt, men sen när man kommer upp på toppen så är det ju en ganska så härlig resa och flakt. Lite små knixar här och där, och så är det ju mycket kurvor på den här banan också. Men jag tror inte det är någonting direkt som kommer ställa till det för några av cyklisterna. Men det gäller absolut att vara med ifrån start, för jag tror farten kan sättas upp ganska så hårt direkt. Ja, men det tror jag också, och sen har vi också en ganska lång avslutande slakmota, kan man väl kalla det egentligen då, på slutet, så att det kommer ju vara lite tuffare med att faktiskt då gå i mål. Det är i stort sett upp för hela de sista 5 kilometerna lite svagt faktiskt. Jajamän, och där tror jag att mycket kan komma att avgöras. Lite nyhet till idag också. Det kanske är att vi kommer ha se lite cyklister live faktiskt, när de sitter hemma i sina, vad ska man säga, källare och rum och kör. Ja, men precis. Vi kommer i alla fall på damsidan ha med oss
Mika Söderström och Lisa Hermansson som alltså sitter hemma och cyklar och vi har kameror på dem som, och det känns ju jätteroligt verkligen att kunna se dem live cyklande. Så sen får vi se lite grann hur många herrar vi får in sen också i sändningen. Det ska bli riktigt, riktigt kul. Men vi har inte många minuter kvar till start nu, så should we go to the start pen? Ah. Står de och har radat upp sig då, våra cyklister inför kvällen. Och vi kommer ju, likt vi har gjort tidigare, att följa både A, B, C och D-klassen. Och här har ni nu A-klassen då som värmer upp med bara ungefär 2,5 minuter kvar till start. Ja, precis. Däremot ska vi flagga för det redan nu att det på grund av den långa banan och också den långa åktiden som det kanske blir så finns det en viss risk att vi måste klippa sändningen innan alla damer hinner gå i mål. Och det är för att vi måste rigga om uppsättningen och förbereda inför herrarnas lopp. Så vi hoppas naturligtvis att vi hinner få in alla i mål, men så att ni vet att det kan finnas en viss risk och då är det för att vi måste hinna rigga om till herrarnas sändning helt enkelt. Men vi hoppas inte det, men ni vet det ifall det skulle Nej, hända. vi hoppas inte det. Men så det är bara att ligga på där hemma nu. Kör så det ryker, det vet jag att ni alltid gör. Men ikväll kan ni ju köra lite extra hårt, va? Då blir vi glada. Nej, men vi Cykla hoppas såklart att lite vi kan få fortare. så många mål. Ja, precis. Nej, men det ska bli skitskoj att följa det här ikväll. Förra veckan så körde vi tempo. Då var det Emma Belfort som sopade hem det hela. Körde ju fantastiskt fint förra veckan, gjorde hon, Emma. Ja, men precis. Så det var en riktigt hård fight där. Emma är ju inte med idag. Emma befinner sig på en solig ö och cyklar utomhus hon. Jajamän, är på Gran Canaria och har det härligt där. Det är ju många svenskar som beger sig utomlands nu den här delen av året och ja, rör på sig inför den kommande utesäsongen som inte är alltför långt borta. Det brukar alltid gå så fort från den här tiden som vi är i nu och sen så säger det bara tjoff så är det första tävlingen. Det brukar alltid inledas med Östgötaloppet på landsvägssidan och så brukar det vara i Varberg på mountainbikesidan som säsongen inleds. Så det är inte många månader kvar tills vi börjar cykla utomhus och tävla mot varandra. Ja, jag vet inte riktigt. Jag Nej, du har ju en helt annan. kommer ta lite längre tid för mig, men du och jag ska i alla fall förhoppningsvis cykla på Gotland tillsammans ganska tidigt, redan i maj. Ja, Så precis. att, Då ska vi dit och köra med iMove for Cancer förhoppningsvis om vädret blir bra, höll jag på att säga. Men det kommer det vara. Solen skiner alltid på Gotland, så är ja. det. Så är det ju absolut. Nu ska vi släppa iväg damerna här också och vi ser att det är ett starkt startfält som kommer till start idag. Vi vet ju att Åsa Fast Berglund gjorde ett fantastiskt bra lopp förra veckan, eller hon har gjort bra lopp, alla lopp i Swecup. Och så har vi naturligtvis också då Mika Söderström som naturligtvis får ta på sig favoritskapet även idag. Ja, definitivt. Det får hon göra. Hon har ju kört så fint under den här säsongen. Hon har ju 3 segrar och 2 andraplatser på 5 lopp, så ni hör ju själva. Det är ju henne man ska slå. Och nu har vi också här då live. Där ser ni Mika till vänster som sitter hemma och kör. Och så har vi Lisa Hermansson också. Lisa ligger på en fjärdeplats i totalen inför dagen med 182 poäng. Och Mika, hon har ju en klar ledning såklart med 290 poäng. Så det är ju kul att ha med de här två live här nu då på dagens race. Ja, absolut. Det är kul att se dem sitta hemma också i sin egen favoritmiljö. Så den klassiska balkongdörren som är öppen för att släppa in lite kall luft också. Och nu är vi då i den här första stigningen också som inte är jättebrant och jättelång men som ändå tar ut sin rätt. Det är en ganska hårt tempo här i början också. En klassisk slakmota, lite så här gnetig. Ni vet själva, ni har säkert kört många sådana backar utomhus. Så att det gäller att man hittar ett bra flyt i den, men det går inte överdrivet hårt här, kanske i början just nu då. Ni ser själva här, Mika Söderström, lite siffror på henne också då, har ni. Och det ser inte ut som att hon, i alla fall på bild, tar i överdrivet mycket, men ja.
stabil inledning av gruppen. Ja, jag skulle också vilja se ut sådär när jag ligger och kör 4,6 watt per kilo. Ja, jag med faktiskt. Det känns väldigt bra. Eller hur? Lugnt avslappnade armar såg jag där också. Mina armar är stenhårda liksom och axlarna kryper upp mot huvudet liksom. Så att, nej, toppform naturligtvis är hon ju. Jajamän, och vi får se om Mika blir en av dem som representerar Sverige i e-cykelsammanhang. Vi har ju faktiskt fått ett datum nu, Conny, eller hur, när VM kommer gå. Ja, men precis, det stämmer ju. 26 oktober har vi ett datum, så det är ju magiskt kul. Ja, en bit kvar. Då har vi gått igenom en hel sommar till dess också, så det är en stund kvar. Ja, det är en stund kvar, det är det. Men som sagt också, vi ska säga det också att vi har nu fått information om kvalificeringar och sånt där också. Samtidigt som vi ser att det sker ett ryck. Och vem är det som sticker iväg då? Det är väl Mika. Lisa, det är Mika som sticker nu, i slutet på backen. Ja, försöker skapa någonting här då inledningsvis, och då såg ni själva där Lisa Hermansson. Hon förstod direkt allvaret i det, ställde sig upp på pedalerna. Ni såg henne i bilder och så fast Berglund då som följer med på hjulet till Lisa Hermansson där. Så ja, de vill inte släppa iväg Mika så här tidigt in i loppet, och så fast Berglund går upp i tät och försöker kanske lugna ner det hela då, även om hon ligger högt i vatt nu. Så hon pressar ändå på lite här, gör hon. Ja, jag såg att det sprack av lite grann också. Det blev lite pärlband där direkt. Så att, det var nog rätt klokt att göra en liten utbrytning i sista backen. För nu kommer det bli lite utförskörning här. Så att, förmodligen så kommer det att klumpas ihop en hel del. Så att, då kanske vi ska gå in och kolla hur det ser ut i B-gruppen då efter start där. Det är B-group. Men precis som du sa där Anders också, vi har fått information nu om hur man kommer att kunna kvalificera sig till VM också. Och det kommer att vara så att 80% av cyklisterna kommer att tas ut av förbunden och 20% av cyklisterna kommer att kunna kvala sig in själva genom kvalificeringslopp. Så att det här kommer att bli ganska spännande. Ja, bra, då känns det som jag kanske får satsa på den där kvalificeringsloppen då, om jag ska ha en chans. Jag gillar den inställningen, Anders. Jag gillar den. Alltså, det är helt rätt. Ja, Det är det är klart att du bra. ska gå för de 20%. Jag gillar det. Ja, den chansen är nog minimal, skulle jag vilja påstå. Men det är kul att kunna följa samtidigt som vi följer Ingrid Källström härifrån CK Hymer då, som är en av de som ligger med i den här gruppen nu. Ja, precis. Och Ingrid gör sitt första lopp för den här säsongen i Svea Cup, tror jag i alla fall bestämt. Hon så har att kört ett race innan, 46 poäng har hon, ligger på 18:e plats. Ja, just det. Första loppet efter årsskiftet som kör. Så att, annars ser vi ju de ganska kända namn här också. Se att vi har med oss Karin Vinell och Åsa Danell här uppe naturligtvis. Och Madeleine Höglund ligger allra längst fram här. Precis, Ska och vi titta in? B-klassen i totalen kan vi säga också, där leder Karin Minell före Emelie Sjögren och Helena Smederöd. Det brukar alltid vara så intressanta kamper mellan de här damerna. Så det ska bli spännande att se hur det artar sig idag. Men Emelie Sjögren är inte till start idag, som vi kan se. Så vi får se vilka det är som kommer göra upp om det här. Men i totalerna så är det Karin Vinell som leder. Ja, precis. Ska vi kika in i C-group också, se hur det har gått för dem efter start? Ja, men titta här. Också en liten utbrytning av Wilson, Sissi Wilson där som hade ledningen en kort stund, men de bryggar ihop det här på en gång också när de ska bege sig utför. Bra fart på C-gruppen här också. De har hunnit lika långt. De skulle nog köra helt jämnt med B nästan. Snygg inledning där. Åsa Danell är det som leder totalen där före Anna Skog och Anna Kindberg, när hon är topp 3 i C-klassen inför det här racet idag.
Får vi lite siffror där på Anna Skog också då, som alltså ligger på en andra plats inför dagen med 258 poäng. Mm, ganska behaglig puls ändå efter den där lite långa och tuffa backen. Så att, ja, kan bli en bra race och bra form för Anna under dagens lopp. Då checkar vi väl in The D-Group också och ser hur det ser ut där. Som de var väl fyra cyklister tror jag idag som kom till start. Jajamän. Här brukar det också vara fighter. Rejäla fighter. Ja, det brukar vara det. Sofie Nordqvist är det som har en liten lucka nu ner till Jonna Westerlund. Och så har ni också Johanna Wikman och Stina Alsvik som är med idag i D-klassen. Och i D-klassen så är det Johanna Wikman som leder inför dagen före Cecilia Lindqvist och Jonna Westerlund på en tredje plats. Men Johanna Wikman har ju redan säkrat totalen där med 285 poäng. Mm. Så ser det ut i den klassen. Jag ser att det spricker av lite grann här redan från början också. Där är det Stina Alsvik som har lite svårt att hänga med här nu. De här tre samlas, men Stina har tappat 5 sekunder, så att nu måste hon nog försöka ta igen det i utförsörningen här. Såg att Sofie tryckte på lite extra där också, kanske vill skaka av sig Stina här tidigt in på loppet. Precis. Sofie Nordqvist som har 2 stycken tredjeplatser totalt, kört 2 stycken race hittills i år i D-klassen och ligger på en fjärde plats totalt. Ja, ska vi gå över till The A-Group? Kolla hur det ligger till där. Ja, fortfarande ett samlat fält då. Åsa Fast Berglund, duktig på att köra tempo emot klockan. Det såg vi förra veckan. Nu är det hon som ligger i tät här också. Och håller fart i den här gruppen då med lite över 5 kilometer körda. Men annars ett samlat fält här. Och hög fart, men inga direkta enorma tempoökningar just nu. Nej, jag tror nog också att man väljer att ta det lite lugnt nu här i det här extremt lätt åkta partiet på banan. Det går lite grann ut för att komma och göra så också någon kilometer till innan det blir nästan helt platt. Och sen är banan väldigt platt ända tills vi har kört 27 kilometer då vi kommer att börja klättra lite grann igen. Så att vi får se vem som vågar eller vill göra någonting. Nu ser vi att det händer lite grejer här igen. Och det är väl Johanna Tidholm som ligger längst fram just nu och trycker på lite grann. Men det var väl kanske inget allvarligt menat med det, men det dras ut lite grann. Kan ju passa på att kanske säga det, Conny, också nu gällande SM och lite info kring det. Om man ska ta sig till SM och tänkt att komma dit, så är det ju börja kolla på lite flyg och sånt där. Kan vara bra att vara tidigt ute och boka det. Absolut. Gör gärna det, och också påminna er om att gå in på scf.se. Där finns anmälningslänken. Det är 30 stycken cyklister som är anmälda redan, så att in där och anmäl ert intresse till SM. Och jag kan säga det också att vi jobbar på att försöka hitta i alla fall delfinansiering av resekostnaderna till cyklisterna. Det finns någonting som kallas för återstartsstöd, som är någonting som föreningarna kan söka som kom efter pandemin. Och det här innebär att vi hoppas då kunna sponsra en del av de resekostnader som man får för att vara med i SM. Så ingenting är klart än så länge, men in och boka era resor så att det blir så smidigt och bra som er som möjligt, så att ni hinner värma upp i tid och sådär. Och vi har faktiskt fått bekräftat idag att Swift kommer att vara på plats själva med en liten personalstyrka, så att vem vet vem ni träffar. Kanske kan vara en viss Erik Min som är på plats i Luleå. Så det kommer att bli skitkul helt enkelt. Ja, det ser vi verkligen fram emot. Tänk er själva att komma upp dit och få ikläda den svenska mästartröjan.
Förra året var det ju Anna Embring i den här klassen som blev svensk mästarinna. Får vi se vem det är som blir det 2024. Vi kan säga det också, tröjorna och medaljerna är beställda. Aj, aj. Ja, det ska bli kul. Fantastiskt roligt. Kommer ju sändas på SVT och SVT Play också. Så det kommer man kunna se det på regional TV. Ja, men precis. Och dessutom ska vi säga det också att alla cyklister som blir uttagna att köra SM kommer också få köra samtliga tre lopp. Så att man riskerar inte att bli utslagen, utan man får köra samtliga tre lopp, vilket i sig också kommer bli väldigt roligt och kommer också förhoppningsvis göra att vi korar den mest rättvisa segraren också. Jajamän. Ja, Evelina Bedamand har gjort det fint under andra delen av den här Sverigecup-säsongen och radat upp fina placeringar. Nu är det hon som anför den här gruppen. Pressar på hårt gör hon nu, 5-6 watt per kilo. Och stressar de övriga lite så fältet dras ut en aning. Ja, men verkligen. Jag ser också att Johanna Tidholm verkar vara väldigt bra slag idag, har kört otroligt aktivt. Och då ser vi också Mika och Lisa i bild också. Lite olika taktiker där. Mika ser ut som man är ute och söndagskör och Lisa står upp för att få lite variation. Trycker hon på också. Känns... Härligt. Jajamän. Man ser att det känns som Lisa går på lite lägre kadens än Mika. Mika har ganska hög kadens just nu, känns det som. Ja, men verkligen. Och väldigt kul att se cyklisterna live på det här sättet också, där man kan se hur olika man cyklar och liksom vilken, som du säger, vilken kadens och ja, hur ansträngd man är också. Nu har vi också då Ulla Fekko uppe från ESRT-teamet längst upp och drar på över 5 watt per kilo också. Kul ändå att det är några som hela tiden nu jobbar på att hålla tempot även om vi befinner oss på den här platta, ganska lättcyklade delen av banan. Ja, ja, men precis. Jag tänker på en sån som Åsa Fass Berglund. Hon skulle ju försöka vara aktiv på den här delen för hennes chans att köra till sig ett bra, väldigt bra resultat där. För hon har ju sån fin kapacitet när hon ligger och kör på höga watt under lång period. Så hon skulle ju försöka kanske vara lite mer aktiv här under den här delen för att försöka skapa något. Men vi vet ju också att det inte är lätt heller att gå ifrån en sån här stark grupp i de här... i en sån här delen av banan som vi är just nu då, med exakt 1 mil körda, så då har vi 3 mil kvar. Lång tävling idag alltså. Ja, precis. Tävlingsgruppen har valt en lång bana och det är väl också för att vi ska testa lite olika kvaliteter hos cyklisterna och att de ska få prova på lite olika typer av banor och sånt också. För nästa vecka då blir det ju full fart med både en rätt jobbig backe och dessutom då sprintpoäng. Ja, det ska bli kul alltså. En sån himla hatkärlek till den backen, leg-snapper-backen som de då ska passera. Och precis när de har kommit upp på toppen så får de åka lite utför. Och sen tyvärr så kommer en liten knix till för spurtpoängen. Men nu höjs tempot. Ja. Nu ställer sig Mika upp på pedalerna. Nu ser ni röda shit, siffror. Och Safat Berglund och Johanna Tidholm. Direkt när de kommer in på gruset här, då är det hon som sätter fart rejält. Och ni ser siffrorna nu. Alltså nu går det fort. Johanna Tidholm förstår direkt allvaret och försöker hänga på. Kolla nu, ni ser. Hon ställer sig upp på pedalerna. Nu går det hårt. Nu gäller det att vara med här. Ja, jäklar vilken tempoökning det blev. Riktigt, riktigt kul att se. Precis som du sa, när gruset startade, ja, då startade också tempoökningen. Och naturligtvis när man trycker 9,5 watt per kilo, då är det tufft att hänga med. Verkligen. Men det känns väl ändå som det går ihop här igen. Johanna Tidholm går upp och visar sig där för Mika. Säger du, mig blir du inte av med så lätt idag. Lina Beramand, hon går också upp där och säger likadant där. Ja,
Spännande. Kul att se att Mika sätter in lite attacker här. Mm. Ja, men absolut. Riktigt, riktigt roligt att se. Och som sagt, vi får väl se när det kommer till de här ändringarna i underlag eller att det blir de här små knixarna, om det sker lite utbrytningar eller inte. Ska vi kika in i The B Group och se hur det ser ut där då? De borde ju närma sig gruset också. Ja, det ser ut som att det är samma grupp som följs åt. Och det är väl fortfarande, nu är det, så att det är Karin Vinell och sen är det ju Törnqvist, Hanna Törnqvist. Mm. Får ni lite siffror på henne också då. Och den här gruppen har ju då alltså varit ute i snart en mil dem också. 9,9 kilometer, så de närmar ju sig det här gruset dem också då. Mm, precis. Såg att hon är ganska hög kadens där också. Låg på nästan 100 i kadens också, Hanna. Men den här gruppen följs ju åt fint. Jag tror att det är ingen här som kommer att ramla av i första taget. Men det skulle vara spännande att se om det blir någon fartökning nu när vi går in i det här lite gruspartiet helt enkelt. Vi har ju som sagt herrarnas lopp som startar klockan 8. Som sagt, vi får se hur lång tid de här loppen tar idag. Men som sagt, det är ändå 4 mil, 3 mil kvar. Så att det finns tid att göra saker här. Ja, ja, verkligen. Jag har fått lite förhandsinformation inför herrarnas lopp att det ska bli fyrverkeri i den klassen. Det är intressant att se. Det gillar vi, det låter lovande. Ja, då ser vi direkt också när vi kommer in här att det är Danell och Källström. Ja, de drar på lite när de också kommer in på gruset här. Ja, en tydlig taktik med tempoökning här på gruset där det är lite sämre rullmotstånd och trycker de till och det blir ju utdraget här. Precis. Ingrid Källström trivs kanske bra här. Hon kör ju mycket mountainbike till vardags. Så nu kommer hon in på lite gruspartier här och då trivs hon. Får hon lite siffror här också då på Åsa Danelli från Seco Hymer och Swedish Swifters. Ja, här riktigt kul. Ska vi checka in och kolla på C Group och se hur det går för dem. Om de också börjar närma sig gruset eller vart de befinner sig någonstans. Jajamän, de är precis på väg in här nu då. Det var ju bra timing. Och då ser vi att det är Sandra Nyman just nu då som ligger längst fram. Från CSK Ludvika. Ja, gick lite lugnare i den här gruppen. Ingen som riktigt vill göra något försök till tempohöjning. Utan här har man en liten annan taktik. Mm. Ser också att de har valt lite olika cyklar här. De flesta kör ju på Tron-cykeln idag. Vad tror du om det är Conny och cykelvalet idag? Ja, jag tror att det personligen så skulle jag nog också gå på Tron-cykeln eftersom det är en allround-bana idag och det är ju en av de bästa allround-cyklarna, men funkar också väldigt bra med de här supersnabba ramarna och diskhjul, för det är ju inga backar att tala om direkt egentligen på den här banan, så att jag skulle säga att båda de här valen är egentligen, ja, i stort sett lika bra. Det beror lite grann på vilken typ av effekt man är ute efter också. Precis som Jon sa så kan det vara att du uppfattar motstånd och kick och sånt på ett annat sätt om du kör med diskhjul kontra Tron-cykeln. Så att exakt de här två valen som den här gruppen har skulle jag också fundera på eller välja. Mm. Om man nu har möjlighet att välja Tron-cykeln då. Men de flesta har ju swiftat så pass mycket så att man har gjort sina höjdmeter och fått den cykeln. Så att ja, det är ett bra val vilken en av de här cyklarna man har valt. Ska vi kolla D-group och se hur det ser ut där?
Jag tänkte på det, Conny, till nästa år. Hade det inte varit kul att lägga till Alpe d'Huez som en utav deltävlingarna? Lite klättring à la deluxe. Låter som ett mycket bra förslag. Ja, jag tror att en del är jätteglada för det, men en del blir nog väldigt så här, nej, inte så mycket för det. Nej, jag körde faktiskt Alpen igår på ett så här långdistanspass som vi hade tillsammans med teamet. Och jag visste inte om det innan. Och fick höra det när vi stod i Follan att ja, just det, by the way, det är Alpen idag. Man bara, åh nej. Det är en härlig klättring. Ja, Så verkligen. att jag tror att det är läge för någon sån mastodontklättring nästa år faktiskt. Helt rätt i. Ja, det låter bra. Ja, nu går de in på gruset här också då i D-klassen. Det var Johanna Westerlund som hade täten, men nu så är det Johanna Wikman som sätter in en liten fartökning här och får en liten lucka ner till de andra tre eller de andra två då. Ja, vi ser att Sofie Nordqvist får lite problem att följa där. Och ja, Westerlund, Jonna går ju upp då och tar en förning här. De två teamkompisarna från Swedish Shifters. Ja, precis. Och vi ser ju också att Stina Alsvik då, som vi trodde också har fått släppa. Hon är ju 32 sekunder efter nu, så att mest troligt så kommer hon kanske inte ikapp den här trion då. Men då går vi tillbaka till The A Group igen. Så ska vi se vad som händer här då. Fortfarande inga utbrytningar. Gruppen är samlad. Se att det är Johanna och Åsa, och där ser vi dem i bild också. Ser väldigt avslappnade ut, tycker jag. Ja, verkligen. Ta sig lite och dricka där också gör hon, Mika Söderström. Men fokuserade i blicken är de båda två. Ja, men verkligen. Och vi ser ju också att fläkten blåser ordentligt där på Lisa också. Och för de som då inte tänker på det, så ska vi säga att det är ju lite speciellt med just e-cykling och den här typen av inomhusidrott att man tappar enorma mängder vätska under de här loppen. Så att klokt att dricka i förväg och klokt att fylla på under loppen också, så att man inte går tom på något sätt. Det ska bli väldigt kul att se dem live också nästa vecka i Kungsträdgården på Volvo Car Ja, Showroom. precis. Båda de Se här dem tjejerna live. kommer ju alltså cykla live, och det blir jättekul. Som sagt, vi kommer ha tre damer och tre herrar som cyklar live. Så att ja, har ni vägarna förbi så måste ni bara svänga förbi. Vi kommer nog vara där från 17-tiden ungefär, men allting börjar väl mer och mindre kring 18, och första racet går ju 18:30. Ja, i vanlig ordning. I vanlig ordning. Jajamän, och då blir det herrarna som startar först nästa vecka och så blir det damerna som kör lite senare på kvällen. Precis. Och det kommer att finnas. Jaha, nu hoppar vi till B-gruppen där det händer grejer här. Titta. Här har vi Jajamän, fått en Ingrid Källström. utbrytning. Kul. Hon gör en rejäl utbrytning här. Hon har gått och fått 10 sekunder ner till Karin Vinell. Spännande. Verkligen. Ja, ni ser själva gruppen där, 11 sekunder bakom nu. Och där sitter ju bland annat då Karin Vinell som är totalledaren inför dagen. Men Ingrid Källström, till dag lagkompis också med Karin, kör ju för Seco Hymer. Så kan jag tänka mig att Karin är ganska nöjd med den här situationen nu. Behöver inte göra allt för mycket jobb i gruppen där bakom då, utan kan låta Ingrid sväva iväg här. De är ju några stycken ifrån Seco Hymer, Anna Johansson också, och eller Åsa Danell, Anna Johansson, Karin Minell och Ingrid Källström. Där har ni de som är från Seco Hymer med här idag. Ja, väldigt roligt att se att det är så många cyklister från Seco Hymer som är och tävlar, och jättekul också just med tanke på att se kanske lite teamcykling här då. Det finns ju som sagt ingen anledning för
för den här gruppen med Seco Hymercyklister att jaga ikapp Ingrid, utan nu har de till och med 15 sekunder. Jag har sagt det tidigare i år också under sändningarna, men CK Hymer kommer ju stå värd för de svenska mästerskapen i landsväg, både på linje och i tempolopp här under sommaren som kommer. Det är ju en anrik klubb, Linköpingsklubben, som har väldigt många duktiga herrar och damer. Karin Vinell här har ju bland annat varit svensk mästarinna i linjelopp för bara några år sedan. Och Hugo Forsell på herrsidan som har varit med i herrtävlingar eller SV-cupen tidigare. Han var ju tvåa på linjeloppet så sent som 2023. Så det är en riktigt, riktigt fin cykelklubb. Ja, jättekul att se. Det ska bli otroligt spännande att följa de tävlingarna. Har ni möjlighet så missa inte det också, utan ge er ut och följ cykeltävlingar live runt om i Sverige. Det är sjukt roligt att titta på. Verkligen. Ska vi gå in Ja, får en lite i... större lucka. Ja, den är 19 sekunder, 20 sekunder till och med. Snyggt kört, Ingrid. Verkligen. Ja, ska vi gå in i C-Group också och se lite hur det ligger till där. Samlat fält där fortfarande i den här gruppen. Inga tendenser till några större fartökningar utan de håller ihop här. Det är Sandra Nyman från Ludvika som ligger längst fram just nu då. Ligger på en åttonde plats totalt inför dagen, gör hon. Sandra Nyman alltså. Totalt samlat på sig 168 poäng. Och här har vi ju ett helt gäng cyklister från Team SZ också som ligger här och bara bevakar situationen helt enkelt. Vi går väl och kika i D-Group också, se hur det ser ut där, om det har hänt någonting. Man vet ju aldrig, höll jag på att säga, när vi kommer in hit. Jo, här har det hänt grejer. Eller ja, i alla fall lite. Vi ser att Johanna Wikman har gjort en liten tempoökning och det är väl Jonna Westerlund som, ja, titta nu, hon fortsätter trycka nu. Sofie Nordqvist alltså ställer sig upp på pedalerna och försöker skaka av sig de två Swedish Shifters-cyklisterna. Ja, spännande utveckling. Ja, precis. Hon får en sekund och nu är de ju två så att nu kan de ju hjälpas åt här och brygga ikapp det här, men trycker fina siffror nu. Verkligen. Sofie Nordqvist alltså har en sekund ner till de två cyklisterna som jagar. Och sen har vi också då Estina Alsvik som ligger lite längre ner. 42 sekunder efter, så hon kommer nog inte att hinna kapp de här två. Men nu ser det också ut som att Jonna Westerlund kommer lite närmare. Så att möjligtvis att hon täpper till den här luckan nu. Och då även Johanna Wikman, de är nog alldeles snart i kapp. Så att, ja, då går vi tillbaka till A-Group och ser vad som händer där. Fick lite flashbacks nästan från hennes attack där när man, ni som vet, ni vet, Ian Stannard för några år sedan från Team Sky på Omloop Het Nieuwsblad när han hade tre stycken quickstep-cyklister emot sig, bland annat Tom Boonen och Nicky Terpstra och sånt här. Och de attackerade en och en på honom och han plockade varenda attack och sen så gick han och spurtade ner de tre och så vann han den tävlingen. Så har ni inte sett den avslutningen någon gång? Den brukar komma upp som en sån här reel också på Instagram. Så YouTubea den och kolla den avslutningen på Omloop Het Nieuwsblad när Ian Stannard vinner, tror det var 2015 eller 14 eller något sånt där. Kolla på det så ska ni få se på något helt otroligt. Alltså, det är bland de coolaste avslutningarna jag kan minnas faktiskt. Ja, vi vill få hoppas på någonting liknande då. Ja, här nu befinner man sig återigen i en utförskörning som kommer pågå en liten stund här, men sen så kommer vi in i ett område som är
lite mer kuperat och vi har en liten backe som börjar här också efter cirka 26 kilometer. Ingen jättebacke, men kan nog vara så att det kommer att ske en tempoökning då, ska jag tro. Men än så följs de åt, och just nu så följer vi alltså Mika Söderström här då, som ligger fint inbakad mitt i klungan. Ja, men verkligen. Och det finns ju ingen anledning här att ta ut sig, utan här är det bara liksom att försöka hänga på och också vila, återhämta sig lite grann. För jag tror att det kommer att bli betydligt hårdare körning efter de här utförkörningarna. Tycker det ser kontrollerat ut på båda cyklisterna när vi ser dem live också. Som sagt, vi följer Mika och Lisa som sitter hemma och trampar. Jätteroligt att de vill vara med oss och dela med sig av sina lopp. Lisa ser ju extremt fokuserad ut alltså. Ja, jag har verkligen total fokus på skärmen och loppet, så att, och lurarna i öronen såklart. Förmodligen så de allra flesta har ju kommunikation med sina coacher och sina team, så att man har full koll på loppen och sina motståndare. Kommer in i den här fina delen av banan här nu på gruset. Med 23 kilometer körda alltså. Så lite mer än halva tävlingen är gjord. Jag vill säga att jag tycker det har gått ganska snabbt. De kör på bra här, så att jag ska se om det inte kommer att ske några små tempoökningar nu också. Jag ser Åsa som trycker på lite grann längst framme nu också, som drar upp tempot lite grann. Tycker det ser ut som att det är Åsa Fast Berglund som ligger längst fram just nu. Trycker lite extra. Jajamän. Över 4 watt per kilo. Här är ju också en väldigt, väldigt populär bana. Oj, här kommer Mika. Nu kommer attacken. Rasande tempo. 10 watt per kilo. Ja, nu där, försöker hon skapa någonting här. Där kommer rycket, och ni ser själva nu när hon står upp på pedalen där och pressas stenhårt alltså. Direkt när hon kommer in här, lite upp för går det här. Ja, hon får en ganska hygglig lucka här nu. Får vi se vem det är som ska täppa den här då. De får inte släppa vägen allt för långt, för då är det kört. För så stark är Mika Söderström. Vi har sett det tidigare under den här säsongen. Bland annat när Emma Belfort ju attackerade tidigt in. Jag tror det var fjärde deltävlingen. Då var det bara Mika som kunde följa med. Och sen så var det hon som vann den tävlingen också, eller deltävlingen. Ja, hon får en bra lucka här alltså. Evelina Beramand där som får stå för dragjobbet där just nu. Åsa Fast Berglund också. Spännande nu alltså. Nu gäller det verkligen att trycka på här för att försöka plocka in henne. Ja, och det såg väl länge. Hon stod upp också, Mika. Hon stod ju sjukt många sekunder och tryckte där. Och det är klart att då fick hon ett momentum också som... Jag hoppas att klungan är taktiska nu och hjälps åt om de har för ambition att gå i kapp Mika, för vi vet att hon kan köra härifrån själv. Kolla siffrorna också. Över 5 watt per kilo trycker hon själv nu. Och ni ser ju själva där bak i klungan då att det inte alls lika höga watt, så de måste ju trycka extra här nu för att försöka plocka in tid. 5 sekunder är det just nu då. För fördel för Mika Söderström, men de har ju ögonkontakt med henne fortfarande. Skulle de nu då komma i kapp här, ja, det är klart, då kan ju det börja komma lite tankar i Mika Söderström där. Var det rätt det jag gjorde eller ja? Ja, men jag är också lite fundersam, för man snart kommer vi in i en liten stigning igen, och har de inte gått i kapp Mika innan stigningen så tror jag faktiskt att hon kan gå ifrån ytterligare i den stigningen. Så att jag skulle nog se att klungan borde försöka täppa till det här nu innan nästa stigning faktiskt. Och nu är det Åsa Fast Berglund som ger sig upp och jagar.
Jajamän, och jag tror det är helt rätt. Det är det en som ska kunna göra det här jobbet nu som kan hålla höga watt just på en sån här del av banan. Då är det just Åsa Fast Berglund. Vi har ju sett det tidigare i när vi har kört tempo. Då är det ju, hon har ju vunnit en deltävling och så var hon tvåa förra veckan. Hon kan hålla en hög fart under en lång period. Det ser ju där framme, det är de här 5-6 sekunderna fortfarande som hon har. Nej, hon har utökat lite nu faktiskt, 8 sekunder. Och nu börjar man komma in i också den här första lilla backen. Och den här kommer att platta ut och sen kommer en liten stigning till. Och som sagt, jag tror att Mika kan gå ifrån här. Kolla wattsiffrorna nu. Hon ligger högt över klungan. Precis, hon har satt på autopiloten på 5 watt plus, så bara kör hon. Ja, det är så coolt att se. Nu, om man för exempel skulle kört den här banan utomhus, om man hade gått ifrån på det här sättet som Mika gör, då är det ju en fördel när det är så här knixigt som det är. För det är alltid det här mentala spelet, att man inte ser den cyklisten som har attackerat. Så det är alltid bra att attackera i sådana här delar av banorna om det är lite knixigt, för då kan man liksom, ja, sväva iväg lite. Man liksom försvinner. Och avståndet kanske inte alltid kan vara så stort, men för en jagande klunga som inte ser en cyklist, då får man inte lika mycket hoppet om att man plockar in tid helt enkelt. Nej, precis. Det är väldigt knäckande att inte ens se liksom cyklisten man jagar. Och nu går man alltså in i den här stigningen då, som är lite brantare och lite längre. Så att nu gäller det för klungan att verkligen, men du ser också Mika står upp också och trycker riktigt fint nu på pedalerna. Det är ett Ja. utspritt jagat fält. Men man vet ju också här vilken kapacitet de besitter, de som sitter här i den här klungan också. Skulle gärna sett att det var någon av dem som verkligen försöker på allvar här nu och trycker egentligen allt man har för att försöka komma ikapp Mika. För då, det är här man har chansen skulle jag vilja säga. Det är här man måste helt enkelt pusha det man har för att försöka plocka in tid. Ja, precis. Jag tyckte att det såg lovande ut. Jag tror det var Johanna som låg först i den jagande klungan. Ja, precis. Det såg ut som hon tog ett initiativ där och tryckte på. Men återigen, om ni tittar på wattsiffrorna så ligger faktiskt Mika och trycker lite högre. Ja, inte just nu, men tidigare trycker lite högre watt än klungan och då kommer man ju inte ikapp. Nej. Och hon är snart uppe också. Jag Och ser så också fast att det Berglund, kanske det är är det lite. som Lisa Hermansson som går upp och håller. Men det är liksom en jämn fart här. Skulle gärna vilja sett att det var någon ytterligare tempoökning här nu för att försöka skaka av sig några av de cyklisterna man har på hjulet och försöka plocka in tid på Mika. Det är lite, även om det är höga wattsiffror, absolut, men det är lite avvaktande körning i den här gruppen nu alltså. Ja, precis. Det är fortfarande 8 sekunder upp till Mika också som snart är uppe på toppen också. Vi ser ju nu bland annat att ja, det är mer att det ansluter till och med. Katrin Nilsson där täpper till luckan. Så att nej, det går lite för långsamt för att hinna ikapp Mika här helt enkelt. Ja, det gör ju det. Och det är ju lite så när man kommer upp på toppen av en backe så här, om man inte har plockat in tid, då ja, kolla på varandra. Ja, vem ska ta tag i det här nu då? Vem kommer göra jobbet? Det får liksom inte stanna av, för då rinner sekunderna iväg. För Mika kommer inte slå på takten bara för att de gör det där bak. Hon kommer ju ligga här på en jämn hög belastning nu och bara köra på. Det här är ju hennes. Hon har ju försökt avgöra det här nu. Ja, verkligen. Och på ett väldigt bra sätt också. Hon är ju som sagt snart framme i utförsörningen och då får ju hon vila också. Så att ja, jag tror att det här kan vara ett väldigt avgörande ögonblick för hela loppet. Ja, det ser jag. Hon står ju upp och trycker i de här små knixarna som är. Alltså, det är imponerande kört av Mika Söderström just nu. Så fast Berglund går upp och håller lite fart i den här gruppen då. Men det gäller ju som sagt att det inte stannar av någonting här. Nu måste man hjälpas åt och försöka hålla ett högt tempo. Än är det långt ifrån avgjort. Nu kommer man till nedförsörningen här. Så nu gäller det att hålla en hög fart och hög belastning.
Ja, men precis. Jag menar, Mika ligger och kör 54 km i timmen just nu. 10 sekunder ner till de andra och hon fortsätter ju trycka fina siffror fastän hon liksom kör utför. Ja, det här kan vara det rycket som blir helt avgörande. Verkligen. Ja, vad säger du nu när den här delen av banan är, ska vi kolla hur det ser ut in the B group? För att se, de borde ju också vara inne i stigningen nu väl? Ja, det är Ingrid Källström då som kollar den luckan. Oj, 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 oj. 46 sekunder. Va? Vad säger vi? Det är ju sjukt kul. Vilket lopp hon bjuder på. Verkligen. Ja, hon vill inte ha följe av någon idag. Hon vill köra sitt eget race och mycket ser väl ut som. Klart det är långt kvar att köra. Mycket kan fortfarande hända, men hon har ju en betryggande ledning än så länge i den här tävlingen. Ja, och trycker ju också jättefina siffror ska vi säga. Och 46 sekunder skojar man ju inte bort. Här ser vi den jagande klungan då som anförs av Åsa Danell just nu. Men som sagt, 46 sekunder, det är långt upp det. Det är ju det. Men Åsa Danell sätter fart där bak i gruppen. De får en liten lucka här faktiskt. Vi ska se om de andra täpper till eller låter henne gå. De befinner sig som sagt i den här uppförsbacken just nu så att här är ett bra ställe att gå på också om man är stark. Kickar Ja, in lite fortfarande tid gör två de på henne sekunder. där framme. Jag gör ju det också. Kul också, aggressivt kört av Åsa Danell också. Det är ju tungt att försöka gå loss också när man har en jagande klunga så här tätt bakom sig. Men få någon sekund och det är klart. Karin Winnell och Anna Johansson kommer ju inte göra någonting här nu, utan nu kommer ju Höglund och Törnqvist får göra jobbet här om de ska plocka in de här 3 sekunderna på Åsa. Riktigt smart och bra kört där också av Karin Winnell som går upp parallellt där bara men inte vill gå fram naturligtvis. Vill ju gärna se att Åsa får ytterligare någon sekund såklart. Och det är 4 sekunder nu. Plockat in 10 sekunder nu på Ingrid Källström också i den här stigningen. Men har de inte långt kvar till toppen heller. Vad säger du, ska vi gå in i C Group och kolla hur det ligger till där också? Jajamän. Här följs man åt. Och då ska vi se, det är Anna Skog från SZ som ligger längst fram och anför gruppen. Men här är faktiskt alla cyklisterna med och samlade så att vi har ingen utbrytning i C-gruppen än så länge i alla fall. Nej. Så då kan vi gå in i D Group och kolla hur det ligger till där. Och här har det hänt grejer. Här Här har har det skiftat. bättre S. Här har det skiftat hejvilt. D-gruppen är helt underbar på det här sättet. Man vet aldrig vart man hamnar från klipp till klipp liksom. Nu är det helt plötsligt Nej. då Sofie Nordqvist som ligger 41 sekunder efter. Ja, det var ju hon som tidigare attackerade och fick en lucka ner till just de här två. Men nu är det de som har gått ifrån och har alltså en ledning på 41 sekunder ner till Nordqvist. Hon kanske, ja, hon kanske förivrade sig lite där, Sofie, och gick på rött alldeles för länge och fick helt enkelt släppa av på takten. Ja, jag hoppas bara att det inte är någon tekniskt problem med Sofie som har gjort att hon har tappat så mycket sekunder sen vi kikade in sist. Vi ser ju också att Stina är ju inte så hemskt långt efter Sofie så att
Det var väldigt vad hon tappade mycket och fort, men ja, så kan det vara. Så kan det vara. Ja, ska vi gå in till A-group igen och kolla hur det går för Mika och om luckan har vuxit eller om den har krympit. Det är spännande. Mm. Ah, kolla, det är 14 sekunder. Det är inte så jättemycket det har vuxit alltså. Nej, det är ju inte jättelångt bak, och vad jag kan se också så är nästan alla i den jagande klungan också tillsammans, så att orkar de trycka på, precis där har vi dem då, och det är Åsa Fassberglund som ligger långt fram, och precis som du har sagt Anders, så Åsa har tagit ett ganska stort ansvar och jobb i klungan och faktiskt ofta ligger längst fram och drar. Ja, verkligen. Det känns som att det är hon som får liksom göra jobbet, om man säger. Någon måste ju göra det. Men jag kan ju tänka mig att hon kanske... Ja, jag vet inte om Anna Svärdström sitter kvar i den här gruppen. Fortfarande gör hon det, eller har hon släppt? Annars kanske det är att hon... Nej, det verkar som att Anna inte är med i den här gruppen. Men, men det är helt... Jo, var hon inte där, Svärdström? Ja, det kan väl vara Åsa Fassberglund vill hålla en hög fart här, för Anna, hon har ju en bra avslutning. Mm. Där ser ni Anna Svärdström också i bild. Och vi har ju också en ganska salig blandning med teamåkare här också, både från ESRT och från SZ och så. Så att det är klart att det är lite taktik här också. Så har vi Mika då, som faktiskt har kört nu 33,6 kilometer. Hon har inte så långt kvar. Nej, och ser du vad hon har på huvudet då? Hon har ju en solhatt. Har ju... Det har ju jag med. Ja. du kände på dig att det var rätt val idag. Ja, jag kände det. Idag är det solhattens dag. När vi har skott såna här fina, varma stråk som vi är på idag. Ja, och vi ska väl säga det också, om ni som funderar. Den där fina solhatten som Mika har kan man alltså få om man kör Tour of Watopia. Då får man de här extra kläderna. Så att ställ upp i Swift och så anmäl ni till de eventen, så kan ni också få en snygg solhatt. Men det om ni vill ha min fina solhatt, så kan ni åka ner till Tour de France och kolla på det. För där kastar de sådana till höger och vänster. Så det är bara att plocka på sig. Det är kanske lättare att ge sig ut på Swift och köra. Ja. Inte. Ja, det är en fantastisk upplevelse att vara nere och kolla på touren om man inte har varit det. Eller funderar på att göra det, så kan jag verkligen rekommendera det. Det är en folkfest över dess lika, alltså nere i Frankrike i juli månad varje år. Ja, och jag ska ju säga det för er som inte vet heller, att googla gärna upp Anders och hans kompisar när de har varit nere i Tour de France, för att bara era kläder och utstyrseln har varit helt fantastisk. Ni har ju sett magiska ut. Vi njuter. Ja, vi har gjort lite roliga grejer under Tour-sammanhang, och det tycker vi är kul. Vi tycker vi också. Johanna som anför klungan, men tittar man på wattsiffrorna så fortsätter Mika trycka lite högre än klungan och har faktiskt nu också utökat försprånget till 19 sekunder. Ja, det är väl mycket som ska till om man ska plocka in den här tiden på henne nu. Alltså det är ju, hon kör ju så stabilt och kontrollerat i tät nu, Mika. Det kan ju också vara så att man har insett det, att det är lite kört och faktiskt komma ikapp Mika, som också leder totalen naturligtvis. Att man kör mer om andra tredje plats här också i klungan och vill inte bränna allt krut på att försöka gå ikapp Mika heller. Nej. Nej, det är ju så att någonstans så måste man ju bestämma sig. Ja, vi kanske inte kommer komma ikapp Mika idag. Då får man ju lägga upp sin egen tävling utifrån och försöka säkra en pallplacering. Så är det ju. Då måste man ta det valet någonstans, att börja spara på krafterna istället för att bara jaga. Ja, precis. Och som vi sa också, nu är vi inne i ett ganska tungt parti på den här banan. Det är lite
grus och sand och dessutom svagt uppför, och nu är det lite svagt uppför i stort sett hela vägen in mot mål. Inte brant, men lite grann, och det är klart att det får inte lika... Okej, jag tror att vi ska snabbt bara kolla in i B-group, för det händer grejer där. Så att vi går till B-group. Kolla här får ni se. Oj, här kolla håller... Karin Vinell. Ja, precis. Här kommer Karin Vinell och har bestämt sig för att gasa rejält. 11 sekunder bara. Riktigt, riktigt spännande alltså. Karin Vinell är på jakt. Ja, men det känns faktiskt som att de har lagt upp det som en liten teamkörning idag. Alltså Ingrid Källström får gå ifrån. De behöver inte göra något jobb alls där bak i gruppen, i Seko Hymer. Och sen när hon känner att hon har en bra möjlighet, och har Karin satt in en riktig tjottablängare och gått ifrån de övriga. Och så jagar hon ikapp då Ingrid här nu. Hon har 10 sekunder upp. Två klubbkompisar här just nu alltså. Och så kommer de då köra emot mål tillsammans. Man ser också där att ja, Ingrid, hon pressar på. Hon väntar inte riktigt in Karin. Gör hon inte. Så vi får se om hon kommer komma ikapp. Men jag tror väl det. 9 sekunder nu. Precis. Ska vi göra en snabb titt i C-group och också och innan vi följer A i mål sen. Ja, här är det fortfarande väldigt samlat. Ingen som har gått ifrån än här. De följs åt de här. Just nu så är det då Cissi Wilson som ligger längst fram och anför den här gruppen. Ska vi kika in i D-group också då? Ja, här händer det grejer hela tiden. Varenda gång vi kommer hit så händer det någonting. Och nu är det alltså Johanna Wikman som då har lämnat teamkompisen Jonna Westerlund. Och nu i ensam Grace här cyklar fram 23 sekunder före. Johanna Wikman, jättestark cykling idag alltså. 23 sekunder före. Riktigt snyggt kört. Verkligen, och kul. Det är hon som redan har säkrat totalsegern i Sverigecupen i D-klassen. Det är hon som har gått ifrån Westerlund här och är ensamma i stät med 23 sekunder. Men då skuttar vi över till The A-group igen och plockar Mika Söderström i mål som bara har 3 kilometer kvar. Jajamän. Ja, det är 18 sekunder. Det är lite för långt, tror jag. Alldeles för stark för att de ska kunna gå i kapp. Även om det är uppför så... Nej, jag tror inte det. Nej, jag tror Mika har kontroll över det här nu. Med tanke på den fina formen hon har visat under den här Sverigecup-säsongen och e-cykelsäsongen i stort. Hon har ju kört fantastiskt bra. Så är det mycket som ska till. Det är väl nästan en dropout eller någonting som skulle kunna... Hon råkar ut för om det här inte ska bära hem för Mika Söderström. Ja, men precis. Hon har ju alltså 290 poäng och har ju en säkrad seger i totalen i Sverigecupen. Har hon, så det... Ja, varit en fin säsong för Mika. Det ska bli väldigt, väldigt kul att träffa henne live också i Stockholm nästa vecka. Och hoppas nu att det kommer så mycket folk som möjligt dit. Ted har ju lovat mat och snurran är med såklart. Den har ni ju hört om många gånger och då kan ni få se den live till och med. Och det kommer bli en underbar kväll alltså. Samtidigt nu som Åsa Fast Berglund sätter fart och får med sig Johanna Tirholm. Ja, precis. Här verkar det som att man är ute efter en lite längre utbrytning faktiskt. Och det kan vara rätt klokt, för det är som sagt svagt upp för nu hela vägen. Och en extra liten knix precis innan mål. Så det är inte helt fel att höja tempot rejält här. Samtidigt så får vi höra också att det händer saker i B-gruppen. Men jag tänker att vi följer A i mål. Så får vi se sen hur...
vad som händer. Så vi du vet får ju att det rapport om pågår en att väldigt tajt... får rapport om att Karin Winnell har gått i kapp Ingrid Källström i B-klassen. Mm. Vi följer alltså A-klassen i mål här. De har ju inte långt kvar att köra nu. Ja, vi går in lite snabbt i BR och så kollar ni här. Ser ni då de två klubbkompisarna Ingrid Källström och Karin Winnell nu som har 40 sekunder ner då till Höglund och Törnqvist och Anna Johansson och Åsa Danell. Ja. Men så, vi går back to A-group. Så tar vi målgången där. Snyggt, och där har vi alltså Mika då som bara i stort sett nu har kilometer kvar. Och nu är det 27 sekunder. Det är ju inte så att hon slår av direkt heller. Men 27 sekunder ligger ensam och kör över 4 watt per kilo. Så att urstarkt kört av Mika Söderström idag. Och det var ju mycket riktigt det där rycket i uppförsbacken som gjorde det. De andra kom aldrig i kapp efter det. Nej, det var ju en liten knix, eller ja, det var ju på gruset där när det var lite knixigt. Då hon la in en brutal attack och så var det ju länge en 4-5 sekunder, men sen så har hon utökat ytterligare och sen i den här sista långa stigningen upp emot mål här då så har ju hon verkligen visat vem det är som bestämmer här idag i den här Sverigecup-säsongen. Det är Mika Söderström som alltså var den bästa damen placerad på VM förra året. För svensk del körde ju fantastiskt fint då. Och nu är det hon som kommer vinna Sverigecupen totalt också denna säsongen. Och som ni alltså har en chans att se live nästa vecka. Och nu får vi också se henne och Lisa i bild. Se att hon ställer sig upp och trycker lite extra. Det är alltså inte målportalen här framme, utan man ska lite längre. Man ska förbi den här. Plattar det av lite grann och sen ser ni målportalen där uppe till vänster, ja, till höger i bild blir det nu då, den gröna där, men man kommer att vika vänster för att gå i mål. Så att riktigt snyggt kört av Mika Söderström, 33 sekunders marginal ner till den jagande klungan och ja, vad ska vi säga, Mika Söderström, vilken fantastisk cyklist hon är just nu, helt sjukt stark. Ja, verkligen. Det skulle vara kul att få en live i bild här nu också när hon går över mållinjen. Där har det varit kul att se om Mika hör det här, om hon kunde få en klassisk målgest. Det är inte så ofta man ser det i sittsammanhang. Nej, det är lite svårt att få det. Så att, vi är otroligt imponerande och där framme ser ni alltså mållinjen. Och hon trycker naturligtvis allt hon har just nu. Så snyggt, Mika Söderström. Stort, stort grattis från oss. Grymt kört. Och här har vi den jagande klungan då. Ska vi se vem det är som det tar hem också. Det. Kolla Lisa. Åh, nu sticker hon för det. Lisa Hermansson sticker för det. Det är ju extra roligt eftersom vi har Lisa i bild. Men Johanna Tidholm jagar ju tätt. Och så kommer Anna Svärdström. Åh, det kommer bli svintajt, men Lisa tar det, va? Jajamän. Jajamän, Lisa för... Åh gud, så snyggt kört Lisa Hermansson. Alltså ett av tvåa idag, Mika Söderström, Lisa Hermansson, som ni ser live nästa helg. Usch, vad snyggt. Och här blir det en fight teamkompisarna emellan. Då är vi alltså i B-gruppen. Med 3 kilometer kvar att köra alltså. Ja, och där ser vi att det är då Madeleine Höglund som ligger närmast och jagar tillsammans med Hanna Törnqvist bakanför. Men de har 30 sekunder upp till de här två. Och nu är frågan, nu ser det ut som att Karin sätter in en liten tempoökning här. Men Ingrid följer med. Men det är klart, Karin Winnell har ju en bra avslutning. Men Ingrid Källström är bra på att köra upp för hon. Så det är... Det kan bli en intressant avslutning det här mellan dessa två klubbkompisarna. Ja, och väldigt, väldigt bra taktik också från Seko Hymer idag, precis som du sa där Anders. Att på det här sättet så fick man ju åtminstone både en etta och en tvåa i det här loppet. Ja, men Seko Hymer har alltid... Seko Hymer har alltid varit bra på att köra taktiskt med... Ja, de har ju Mats Mikiver i klubben som är väldigt drivande där. Som
har liksom lärt upp både de här tjejerna och pojkarna i den här klubben på att köra väldigt taktiskt bra. Jag vet när jag tävlar mot herrarna i Seco Hymer när jag var aktiv, då var det alltid svårt att ha med dem att göra, för de hade alltid en baktanke med varje lopp hur de skulle lägga upp det och hjälptes åt. Och, nej, det är... De är väldigt, väldigt taktiskt bra i Seco Hymer. Mm. Ja, kul också att det arbetet och allt sånt slit och sån tid som man lägger ner också få den, ja, egentligen det beröm som de är värda, och i det här fallet också då två fina pallplaceringar naturligtvis. Så att det ska bli spännande att se vem av de här som tar hem det. De ser ju förvånansvärt gör de inte, men de ser väldigt pigga ut båda två. Verkligen. Men lite, eller exakt 2 kilometer kvar att köra nu då. Och där bakom så ser ni då Höglund, Törnqvist och Anna Johansson som är en trio då. Just nu kör de alltså om tredje till femte platsen. Här har ni den gruppen. Mm. Men som sagt, de är lite för långt bak för att kunna ha någonting att göra med täten. Och vi ser hur det går där längst fram då. Det är inte länge kvar nu. Så move to the front. Ingen av dem som riktigt vill sticka iväg. Jag tycker det är lite spännande det här också. Vi vet ju att Karin Vinell har en bra finish och som sagt, men det är ju svagt upp för hela vägen in i mål, så kanske inte den absolut bästa avslutningen. Och som du säger, Ingrid var en MTB-cyklist också och gillar backar. Mm. Det är ju viktiga poäng att köra för här också. Karin Vinell leder ju med 265 poäng. Tvåa Emelie Sjögren med 257 och så är Helena Smederöd på 202. Men skulle Karin vinna idag så plockar hon ju många fina poäng såklart i totalen. Ja, och ingen av de andra två jagande kör ju idag heller. Så att, det gör ju också att de kommer definitivt inte att få några poäng. Sen ska vi också säga det för att förtydliga att det är ju de 6 bästa loppen som räknas, så att man får ju alltså, man kan ju alltså räkna bort då 2 lopp eller missa 2 lopp om man så vill då. Så att de 6 bästa kommer att räknas i totalen. Men nu är det inte så långt kvar. 6 kilometer drygt. Vem som vågar gå först. Nu börjar jag upp förkörningen också. Ser ni den här första portalen kommer komma här på vänster sida. Men det är alltså inte målportalen utan man ska förbi den. Jag kan säga att man har gjort det misstaget någon gång. Och nu sticker Karin. Höjer tempot. Vi ser om Ingrid kan svara. Det är gott att vi säger att det är 6 kilometer kvar när det är 600 meter. Det undrar säkert många funderar över det där. Men så är det, 600 meter är det ju inget annat. Så jobbigt ska vi inte ha det idag. Ja, Karin Vinell får en liten lucka här till Ingrid Källström. Är det så att hon släpper iväg henne där kanske? Eller är det så att hon pressar så pass hårt så Ingrid inte lyckas följa? För nu får hon 2 sekunder här. Det ser väl ut som att hon ska lyckas plocka hem det här om inte Ingrid kommer fort bakifrån nu. Ja, det ser ut som att de håller ganska jämna siffror nu. Just nu är Ingrid kanske lite högre, men då höjer bara Karin marginellt. Så jag tror hon har... Jag tror Karin har järnkoll på det här faktiskt. Om det inte kommer en sista spurt nu då från Ingrid. 1 sekund. Ja, nu kommer hon. Ja, hon kommer närmare ändå. Men ja, det är så lite kvar så att jag tror att Karin tar hem det här. Hon har koll på det. Och då blir det alltså Karin Vinell som går in som etta, tätt följd av Ingrid Källström då på 2. Snyggt kört av Seco Hymer. Och så är det då om tredje platsen där Hanna Törnqvist har gått loss och kommer väl att plocka hem det här. Hon har 3 sekunder ner till Anna Johansson. Så att Hanna Törnqvist 3 och Anna Johansson kommer på 4. Och sen så har vi då Madeleine Höglund som går in där på en fin femte plats.
Jajamän. Ja, riktigt snyggt. Då har vi segergruppen då. De som har följts åt hela vägen från start till hela mål. Hela vägen. Men nu ska vi i alla fall få ett avgörande. Kul ändå att hela gruppen i stort sett har kunnat följas åt. Då kommer det bli en spännande och rafflande spurtuppgörelse här. Vem tror du tar hem det här då? Ja du, det vågar jag faktiskt inte säga någonting om. Vi får se om det är någon som sätter in någon attack här också i avslutningsstigningen. Ja, det finns ju faktiskt ju Anna Skog ligger ju tvåa i totalen här inför dagen. Men Cecilia Lauri, hon har kört bra under den här säsongen och hon har ju vunnit 3 stycken deltävlingar men bara kört 4 stycken. Så det är klart, hon kommer ju plocka många poäng också om hon vinner den här dagens tävling. Ja, men absolut. Och vi får väl se här. Det är som sagt, det är ju den här spurten eller avslutningen på banan går det ju faktiskt att gå ifrån lite tidigare. Göra en liten längre utbrytning. Vi har ju sett det nu på de här tidigare målgångarna att man kan faktiskt gå loss lite tidigare och inte säkert eller nödvändigtvis bli inhämtad. Så att ska bli jättespännande att se. Det är ju så tur att vi får sitta och följa de här spännande loppen varje måndag. Ja, verkligen. Och nu är det bara en måndag kvar sen. Ja, det går fort, ja, det är... alltså. Då måste vi hitta på något annat att följa. Ja. Men vi har ju SM att se fram emot också såklart. En av de stora höjdpunkterna på det här året, det andra svenska mästerskapet alltså, som kommer gå i cykelsammanhang. Det första gick ju förra året i Skövde. Då var det ju Anna Embring och Martin Härberg som blev svenska mästare och mästarinna. Ja, precis. Nej, det kommer att bli fantastiskt roligt och en folkfest. Och dessutom då direkt sent i SVT också. Så att, nej, riktigt, riktigt kul. Men som sagt, Cissi Wilson tar initiativet här och ser till att dra gruppen mot mål. Det är alltså målgång efter 40,1, så att det inte längre kvar nu. Precis, Cissi Wilson är ju som kör för Stroke Ride från Grästorp som drivs av Kenneth Wilson som ju är en välgörenhetsorganisation och klubb som samlar in pengar till strokeforskning. Det är dryga kilometern kvar att köra innan de är i mål i den här gruppen också. Följer vi fortfarande då. Cissi Wilson som sitter med i den här gruppen. Ni ser också... Vi har Katarina Rutgersson där som sitter uppe i Stenungsund uppe på Train to Perform säkert och kör. Och Cecilia Lauri då som är en av favoriterna här inför dagen. Ja, jättekul att se de här tajta avsluten på loppen och som sagt nu är det sista stigningen då. Och så kommer det, kan vi säga det också, kommer bli ett ganska tajt avslut här nu också mot slutet för att vi ska kunna förbereda oss inför herrarnas tävling också som ju startar om 20 minuter. Vi ser ju själva, det är en lång tävlingstid idag alltså. Över timman har de varit ute nu i den här gruppen. Ja, långt race. Och som sagt, målgången är inte här utan det är nästa portal och nu är det Sanna Friborg som är uppe. Visar sig lite grann. Men Cissi vill inte slippa det, eller vill inte släppa någonting. Trycker på igen. Och nu börjar det nog bli dags att hitta på något ifall man vill göra någonting. Nu blir det alltså platt innan vi viker av vänster och då kommer den sista lilla knixen. Men nu är det läge om man vill. Cilla Laure ligger fint på hjul där och kan ju trycka förbi. Ja,
Våra minne mot avslutningar. Då ser ni Cecilia Lauri. Hon ställer sig upp på pedalerna Ja. och drar igång en lång spurt här. Ska vi se om det håller hela vägen för henne. Anna Skog är det där närmast bakom som jagar. Men det ser väl ut som att Cecilia Lauri har full kontroll över det här. Och kommer ta sin fjärde seger i Sverigecupen under den här säsongen. Ja, fint kört. Ja, då kommer hon att ha kört alltså fem race och kommer ju plocka många poäng i totalen här inför avslutningen nästa vecka. Verkligen, och Hanna Johansson där också då på en fin tredje plats. Och här ser vi ju då D-gruppen, och då är det ju också klart då att i det så kommer ju Johanna Wikman att vinna det här. Hon har 1 minut och 37 sekunder ner till Jonna Westerlund, så jättefint kört där Johanna. Och sen så ser det ut då som att vi har Stina Alsvik på tredje plats nu. Så att det är alltså Johanna Wikman, Jonna Westerlund, Stina Alsvik och sen Sofie Nordqvist just nu då på en fjärde plats. Det är intressant att höra lite grann vad som hände med Sofie där. Känns lite märkligt att hon skulle ha tappat så mycket. Men ja, men svårt att veta. Jajamän. Vad som helst kan hända. Och då tror jag att vi behöver go to results, right? Precis. Och då ser ni ställningen i A. Mika Söderström vinner. Fantastiskt bra chart igen före Lisa Hermansson. Också ett fantastiskt bra lopp idag. Kul att se Mika och Lisa live också. Trea Johanna Tidholm gör ytterligare ett bra lopp. Fyra Åsa Fassberglund. Femma Evelina Baramand. Och sexa Anna Svärdström. Sjua Caroline Augustsson. Åtta Katrin Nilsson. Nia Gabrielle Flod. Och tio Maria Frisk. Och så ser vi på, ja, då går vi tillbaka till mig och Anders, back to me and Anders. Då ska vi bara ta och summera ihop det här. Och som sagt, vi har lite tidsbrist för att vi ska hinna rigga om för herrarnas lopp. Så att någonting som du vill säga Anders innan vi tar en kort paus och riggar om för herrarnas lopp? Nej, men en intressant tävling. Mika Söderström, det finns inte mycket att göra åt henne den här säsongen. Hon går ju från klarhet till klarhet och tar ju hem Sverigecup-säsongen och gör det fantastiskt, fantastiskt bra. Och ska bli kul att träffa henne och se dem live, både hon och Lisa, nästa vecka i Stockholm. Spännande tävlingar har vi fått sett i damerna och snart är det alltså dags för herrarna. Absolut, så att vi tar en kort paus och så sen så laddar vi om och kommer tillbaka och visar herrarna. Så short break and we will be back soon.
Thank you.
Sådär, hej och välkomna tillbaka då till SweCup Race nummer 7. Och nu är det dags för herrarnas lopp. Och som alltid så har jag med mig min otroligt kompetente kombattant här, Anders Ek, till dagen klädd i fantastiska kläder. Välkommen! Så snyggt! Jajamän, det är klart. Helt Ja, det är underbart. härligt. Man måste ju hedra cykelsporten med att ta på sig lite torkläder. Är det fest så är det sig. Ja, men precis. Nej, men jag tänkte få skoja till lite ikväll. Så nej, det ska bli kul nu att få se herrarna. Nu har vi ju precis sett damerna här göra upp om det för en liten stund sedan. Och för er som följde det så såg ni i A-klassen där att Mika Söderström tog ju återigen en seger i damklassen alltså. Så nu kommer det bli väldigt, väldigt kul att följa herrklassen. Damerna hade ju en tävlingstid på lite över timman. Så det kommer kanske gå, eller det kommer gå lite fortare för herrarna såklart. Men det kommer bli en lång tävling, den längsta tävlingen i Sverigecup-sammanhang för den här säsongen. Med lite över 40 kilometer. Ja, men precis. Så vi kan väl titta på de banor som återstår också av SweCup, remaining courses. Precis, och det är ju inte så många kvar efter den här måndagen. Tråkigt. Ja. Fasen, alltså att det ska gå Ja, så men fort. precis. Men så är det. Det är bara nästa vecka då vi kommer köra ett poänglopp i Innsbruck. Då kommer vi ju göra det live ifrån Stockholm och Kungsträdgården ifrån Volvo Cars showroom. Men så ikväll då så har vi det här scratchloppet här alltså. Först i mål på Makuri Island där vi befinner oss. Och ni ser själva då lite över 40 kilometer är det som ska avverkas. Loppet inleds ju med en stigning, så det kommer säkert redan där att gå fort i herrklassen. Men ja, fem deltävlingar har vi snart kört och efter juluppehållet. Det känns konstigt, eller vad säger du Conny? Det går så fort alltså. Ja, det går så sjukt fort och man tycker ju när man kör första sändningen och första loppet att herregud, åtta tävlingar, det kommer ju ta hur lång tid som helst. Och så Ja. knäpper man med fingrarna och sen var det slut. Men som sagt, vi har ju ett Ja, SM att se fram emot också. Så att vi får vila upp oss lite och så sen gasa fullt i SM. Vi kan titta också lite closer on today's track. Så får vi se hur den här banan ser ut i Mercury idag. Titta vad härligt. precis, kolla vad gott. Ja, höjdmeter totalt 306 höjdmeter totalt, lite över 40 kilometer. Och ni ser ju banprofilen där ner till höger, så ser ni att det inleds med en liten slakmota i några kilometer. Och sen så är det ganska så lätt cykelåkning under en bra stund. Man går in på en del partier som innehåller grus, där vi ju såg i damklassen att det valdes att sättas fart och attackera. Också hört om att det inför dagen här att det kommer bli lite attackcykling och åkning ute längs banan i herrklassen också. Så det blir intressant att följa. Sen har vi avslutningen också då där det är slakmota i drygt en 7 km ungefär upp emot mål. Det går inte så brant, men det är ack så jobbigt och det kommer nog att vara många som kommer slita rejält mot slutet på den här banan. Med tanke på tävlingstiden är så lång också. Ja, och det kommer nog bli extremt högt tempo också. Vi har ju kikat igenom startlistorna och vi ser ju att det är extremt bra cyklister som kommer till start idag. Så att det kommer bli ett högt tempo, man kommer få slita och vi såg ju som sagt Mika Söderström göra ett ordentligt ryck i en av backarna här också och som gjorde att hon faktiskt gick loss och det höll hela vägen in i mål. Jag tror nog att det kommer att bli svårt kanske att gå loss på här sidan, men vi har ju också en Johan Norén till start, vilket ju är jättekul med tanke på att han faktiskt redan har säkrat totalsegern. Det är roligt att han ändå ställer upp och kör idag. Så att ja, borde kunna skapa lite, vad var det du sa att vi skulle få se? Fyrverkerier va? Visst var det det? Det lovats. Utlovas lite fyrverkerier, så vi får se om det hur det blir med det. Det hoppas vi ju såklart. Idag vill vi se grym attackcykelåkning. Kom igen nu där ute. Bjud oss på det. Ja, Tänk på att vi bara är en tävling verkligen. kvar efter Men det här i Sverigecupen. precis. Vi ställer oss väl i starting pen så får vi se hur det ser ut i de olika grupperna.
var som en ledare en gång i tiden sa till oss, det är bara gå för det. Det är bara attackera, det är bara gå för det. Ja, det är ju inte alltid så lätt. Men det är ju kul när man är i sånt mode, liksom, att man bara vill attackera och ha kul. Hoppas att det är många som är sugna på det idag. Men starkt startfält som du var inne på är det ju inför dagen. Johan Norén har redan säkrat totalsegen. På en andra plats inför dagen så har vi Samuel Brännlund. Tredje plats Jakob Björklund. Fjärde plats Daniel Pint och Jerry Eriksson på femte plats. Palle Sjölander på en sjätte plats. Martin Nilsson på en sjunde plats. Tord Arne Ljung på en åttonde plats. Johannes Randrup Keiding som vi tidigare vunnit Sverigecupen totalt. Han ligger på nionde plats och så Joel Bodén då på en tionde plats. Så där har ni topp 10 i A-klassen inför dagen. Och kolla här! Ha! Vad gott att se, va? Nu blir man ju extra glad. Johannes Randrup Keiding har den till vänster där. Och Måns Sandgren, Erik Egelstid, Aron Selfe och Jakob Björklund. Ja, det här är ju så gott alltså. Vad glad jag blir. Ja, nu blir vi extra glada att få se dem hemma i sin Pain Cave sitta där och titta på oss. Så att det var roligt att vi ska kunna få följa de här cyklisterna. Åh, vi får en vinkning av Måns också. det gillar vi. Ja, det är gott att se också där med både Erik och Johannes där. Cyklarna, tempocyklarna hänger i bakgrunden där. Alltså det är härlig setup med grejer. Det är precis så här det ska se ut. Ja, inte för att någon på något sätt räknar eller lägger märke till detaljer, men det är ju väldigt fint märke där bakom Johannes också på hans cykel. Ja. Ja, du gillar ju träck alltså. Ja, det är kul. Det ska bli spännande att följa den här klassen nu. A-klassen alltså bland annat, som vi såklart kommer följa. Vi kommer följa alla de olika klasserna. Men där är de i väg och nu gäller det att vara med här. För jag tror det kommer gå ganska så hårt ifrån start här. Jonas Virén ser vi också med i klungan där. Ja, Filip Bergara som vi har snackat om tidigare också i år. En ung, duktig, lovande cyklist. Och ni ser ju själva här, det är bara sträcks ut, va? Ja, det är så härligt. Oj, man blir ju så glad, va? Jäklar, eller hur? Vilken fart från början. Gå galet vad är det fort, alltså. Vad är det någon brukar säga? Gå inte ut för hårt för du kan stumna, men här är det ingen som tänker på det i alla fall. Nej, det ska bara köra fyra mil till, så att varför spara på krutet? Jäklar, vilken fart. Ja. Vi försöker arbeta oss framåt i gruppen här också. Marcus Larsson från Sekosundet ser ni nytt i fältet där också. Ja, men vem är om inte Mattias Wengelin som sätter fart? Ha? Ja, Wengan är sugen på att dra upp tempot. Det var roligt att se Wengan till start också. Som vi vet, otroligt stark cyklist. Ska bli spännande att se vad han kommer att prestera i utecyklingen också under den här säsongen. Ja, verkligen. Han har hållit på många år nu, Wengelin, eller Wengan som han ju också kallas, och har ju varit svensk mästare flera gånger om i både olympisk och maratondistans när det kommer till mountainbike då framförallt. Så ja, han kommer vara och räkna med Samuel Örnborg som ni ser ut till höger där i bild också. Duktig mountainbike-cyklist, placerar sig högt upp i Sverige sammanhang på mountainbike. Också en som kommer bli intressant att följa under den här utesäsongen när den väl startar. Och det är kul att se att det är många som både cyklar utomhus på sommaren som även är med här och kör i Svecup också på e-cykling vecka in och vecka ut. Ja, men absolut. Det är också jättekul att se att det är så otroligt många cyklister som kör Svecup och som vill vara med och förgylla måndagskvällarna tillsammans med oss. Det är vi oerhört tacksamma för. Det är bra för Cykel Sverige och det är bra att ni gör det. Ser vi att Kjolander och Treschow är där framme och trycker på och håller uppe tempot. Det är ju 4% lutning här, men bra fart på Kjolander. Verkligen. Mikael Olsson som han tidigare hette, nu mera Mikael Kjolander då. Som ju även han har väldigt, väldigt fina meriter från utomhuscyklingen. Han har ju bland annat varit dubbel svensk mästare i linjelopp.
har han varit 2013 och 2014 blev han svensk mästare och har ju vunnit cykelvasan bland annat och ja, han är en cyklist att räkna med även när utesäsongen kommer så småningom här. Joel Bodén väljer att sätta fart också från Team UV. Ja, min teamkompis Joel Bodén är svinstark och otroligt duktig cyklist. Så att han trycker på för fullt och håller uppe tempot. Jag såg även David Gardell var uppe där och bryggade igen luckan också. Men ja, Joel fick lite fart under pedalerna. Joel är ju som sagt... väldigt, väldigt stark och har kanske inte tävlat jättemycket än så länge. Men ja, han vill man inte möta i en spurt eller vara ute och distanscykla med. Då blir man avhängd, kan jag säga. Linus Silberg har ni högt upp där också. Ung lovande cyklist även han som sitter med i den här gruppen. Och nu får ni lite bilder också på när de sitter där hemma och kör då. Johannes Randrup Keiding, ja, och där har vi Johan Norén också, totalvinnare i C-gruppen. Det ser nästan ut som Johan sitter på samma ställe som Mika satt på. Ja. Sitter där med fönstret öppet också och kyler ner sig lite grann såklart. Så kul att se de här cyklisterna live. Jakob Björklund där också som ligger trea i totalen inför dagen och har gjort en fantastiskt fin säsong under det här året. Jonas Virén följer vi här också. Som även han stark cyklist, kommer väl från Kalmartrakterna men inte helt ute och cyklar. Och ligger fint inbakad mitt i fältet här nu. Hannes Bergström Frisk ser ni också där. Kindberg också. Renberg, ja. Det är en del cyklister som har fått släppa kontakten här i inledningen, men ett högt tempo är det hela tiden. Ja, men verkligen. Ska vi passa på att kika in i B-group också och se hur starten har gått där? Där har vi ju också Erik Egelstig som vi har i bild också. Men där har vi Larsson. Trivs ju bra och ligga långt framme, det vet vi, sen tidigare. Har ju legat väldigt långt fram i många av våra lopp. Ser att Fredrik Sjös eller Fredrik Lindström är med här också, min gamla följeslagare från när jag cyklade som var min ledare i mycket där. Han är en riktigt härlig kille, så Fredrik, gött att se att du är med här nu och kör. Hammargren är det som vill sätta fart här lite då med drygt 5 watt per kilo. Trycker på från Seco Hymer. Ja, jag har en fin utbrytning. Vi ser om de andra låter det vara. De kommer väl att hämta i kapp det så småningom. Ska vi kika in i C-group också kanske? Se hur starten har gått där. Emil Hammargren där alltså som attackerade. Och så är vi inne i C-gruppen också då. Även här så ser det ut att vara samlat fält då när de har kommit upp på toppen av den här stigningen. Patrick Clifford vet ni, han har vi snackat om tidigare under den här säsongen. Han ligger fint inbakad i fältet där nu. I den här klassen då, i C-klassen, då är det Jonas Florin från Secofix som leder totalt för Erik Josefsson och Mats Kärp. Mats Nilsson ligger på fjärde plats och Jan-Erik Järliden ligger på en femte plats i totalen i C-klassen inför dagen. Mm. Många cyklister här också som följs åt. Du ska ju cykla ganska länge idag. Vi ska ju få njuta hela 4 mil. Så att det blir kul att se. Vi går väl in och kika på D-group också och se vad de har för sig just nu. Ja, men här har det hänt grejer. Här har vi Bjerre som är väldigt pigg. Marcus Bjerre alltså. Har ryckt åt sig en liten ledning på 3 sekunder redan. Pick i uppförsbacken. Jajamän, ligger två i totalen gör han inför dagen. Efter Patrick Clifford. Men Patrick Clifford ju som kör C-klassen idag. Inte jag såg helt fel där. Vi snackade om honom. Tyckte, eller han var ju med, ja, i det fältet precis. Där. Han har gått upp en klass då alltså. Men nu är det Bjerre som pressar på lite här i den här delen utav banan.
Snyggt. Ska vi gå tillbaka till A-group då och se om vi får några fyrverkerier eller vad som har hänt där egentligen? Ja, nu befinner man sig i utförskörningen här så att ja, det är Sjölander som ligger längst fram i alla fall och drar tåget. Det gör han. Då stannar det av lite i klungan där bakom. Han får en liten lucka. Han pressar på ganska bra här gör han nu, Palle Sjölander. Det är ju som sagt en. Är det Vengan som försöker täta igen det här? Ja, jajamän. Här kommer han nog bara blåsa förbi. 10 watt per kilo och Selfie hänger på. Tycker att vi ska fånga in Vengan direkt. Har vi Tidholm också. Men ja, Vengan trycker på. 5,8 watt per kilo. Bra tryck under pedalerna idag. Vengan gillar ju att köra långt. Han gillar att köra hyfsat långt skulle jag vilja säga. Hyfsat Hur man långt. nu Jag är definierar hyfsat långt. definitionsfråga, ja precis. Ja, nej, men han pressar på för vad han tålar just nu. Dryga 400 watt per kilo, en puls på 170 och över 100 i trampfrekvens. Går ju svagt ut för det här nu. Men riktigt, riktigt bra fart. Men nu som ni ser också så den jagande klungan är ju väldigt stor även om det faktiskt faller bort en del cyklister. Så att Ja. det har varit ganska högt tempo trots den ganska enkla inledningen ändå. Första backen gick ju groteskt hårt. Nu kommer vi att komma in i ett litet lugnare del av den här banan. Så att det kommer inte att hända så mycket förrän efter ungefär 26 kilometer. Då vi kommer att ha, oj, här kanske vi har en teknisk dropout på Treshov tyvärr. Ser ut som att hans cykel stannar helt. Det var ju Ja, Adam väldigt Treschow alltså. olyckligt. Ja, hoppas han får snurr på den igen. Men som sagt, naturligtvis svårt att gå ikapp klungan då. Men som sagt, efter cirka 26 kilometer så kommer den första lilla stigningen där vi kan räkna säkert med en rejäl fartökning. Men jag som sagt tror att det kommer hända en del. Nu händer det någonting Nu bland händer det annat. Där har grejer. vi en hel Jajamän. Oj, grupp kolla som här. sticker och Hela kolla, det Balder-teamet. är ju hela Balder-teamet sticker! Så Oj, kolla coolt! David Gardell. Ah, nu sticker de allihop i Balder! Och naturligtvis gör de det de kan här för att hjälpa Johan Norén. Så det är ju Gardell och det är Rydholm och vem är den? Holmberg va? Jajamän. Och ni ser ju där bakom, det är full panik i gruppen där bakom. Men ni ser ju här Johan Norén, han står upp på pedalerna. Jakob Björklund sitter ner. Ja, det ser väl ut som att det går ihop här nu. Men vilken attack det där var alltså. Jädrar vad Ja, kul att se. det var riktigt, riktigt kul att se. Vilken attack. Ja, den var synkroniserad och någonting säger mig att det var inte sista gången vi har sett Balder-teamet köra den nu. Den utbrytningen. Nu sticker väl. Nu är det Vengan Vengan. som sticker. Ja, här ska det inte få gå för lugnt inte. Nej, Robin Liljeros också. Outbreak ser det som avancerar i fältet där också. Och nu kommer Jakob Björklund. Ni ser vänster ner i bild där. Han ställer sig upp i pedalerna. Nu trycker han stenhårt här, Jakob Björklund. Ja, visst. Han kom bara susade förbi dem och ni såg också Selfie också tryckte på och var med där nu bland topp 10. Så roligt att kunna se de här cyklisterna live också. Men nu som sagt Jakob Björklund i tät. Som vi också har möjlighet att se i live-kamera. Ja, det här kan bli spännande. Ni ser Jakob där längst upp till vänster.
Aron Selfon är med där också. Sitter fokuserad. Mm. Johannes ligger väl lite längre bak, va? Och som sagt, Johan Norén naturligtvis på en andra plats där nu. Sticker förbi. Nu står Johan upp. Trycker på. Det sticker Balder-teamet igen. Det är underbart. Ja, det är så gott. Det är underbart, nu sticker hela team Balder igen. Åh, shit. Nu får man kriga för det. Vilken underbar taktik de har idag. Ja, riktigt kul. Skriver Jonas Florin också i chatten här på YouTube att han tyvärr får stå över idag på grund av sjukdom. Totalledaren alltså inför dagen i C-klassen. Ja, krya på dig Jonas, hoppas du kan vara med nästa vecka. Samtidigt då som Johan Norén anför den här gruppen för Rydholm. Han har inte lika mycket skägg i verkligheten, Johan Norén, som han har på sin avatar. Nej, precis. Nej, så roligt att se liksom de här utbrytningarna och att det trycks så otroligt hårt. Kul också på en del av banan här där det går lite lugnare och där det kanske annars inte händer så hemskt mycket, men nu är det rejält jobbigt. Vi ser också Aron Selfer där sen står upp och trycker ordentligt för att haka på här. Mm. Fredrik Hagerström från Swedish Shifters var också, eller är, högt upp placerad i fältet. Ja, vad säger du? Ska vi gå över till B-group för att se lite hur det ligger till där? Ja. Vi kastar oss väl snabbt över dit om vi vågar. Och här har det hänt grejer. Ja. Här har vi fått Fredrik Lindström. En utbrytning. Mm. Och tillsammans med Hagstedt här då, som har faktiskt fått sig 4 sekunder. Riktigt, riktigt snyggt kört här. Och Lindström verkligen. Har ju faktiskt en liten, liten lucka ner till Hagstedt också. Och vi ser ju då, vi har ju i den jagande klungan där har vi också då Erik Egelstig som vi också har live som ställde sig upp där för att försöka trycka igen. Hellström också. Där ser ni Erik i sin avatar kommer upp i kapp Lidén och är då allra längst fram. Ska vi se om vi kan få in Erik i bild också live som sitter hemma alltså i sitt hem och kör. Ja, riktigt kul. Fredrik Lindström som en gång i tiden när jag låg i den avgörande utbrytningen på Fyn runt i Danmark kom ner till bilen, ville ha någonting att äta. Då fanns det bara gel kvar för Fredrik Lindström hade ätit upp all resten av langningsmaten som vi hade i servicebilen. Ah, det var tidigare. Ja, alltså. kul att vi får höra det. Vi ser att det ser väldigt lugnt ut nu. Kan vi go back to A bara för att se om det har spruckit av eller om man har dragit ner på tempot. Du ser att de... Ja. Här har det hänt grejer. Här är en rejäl utbrytning och... Om man då får döma av de andra cyklisterna så såg det ut som att man släpper de här cyklisterna. För det såg ganska lugnt ut bland de andra faktiskt. Vi såg både på Kading och på Jakob där att man inte hade för ambition att gå ikapp de här. Det är så Hagerström och Gardell där då. Jajamän. 9 sekunder. Snyggt. David Gardell, jätten ifrån Gotland som är så stark, alltså körstark, är alltså i tät nu tillsammans med Fredrik Hagerström från Team Swedish Shifters. Ja, får vi se hur den utbrytningen går. Nu ser vi att Joel Bodén också framme där och hjälper till. Jakob Björklund ligger där fint med också. Vi får se om de tänker sig gå i kapp eller inte. Ska vi switch to C-group den? Se hur det ser ut där nu. Det händer någonting. Ja, här har vi
Olsson som ligger där framme tillsammans med Skog och Johansson. Johansen, förlåt, Oliver Johansen. Ja, spricker av lite grann. Kört i en mil ungefär. Oliver Johansson, alltså unge Oliver Johansson. Johansson, drygt 12 år, alltså sitter med den här gruppen. Väldigt, väldigt fint kört, alltså kör C-klassen. Köper Ja, men team precis. Outbreak. Ska vi hoppa in i D-group också snabbt och se om utbrytningen har hållit eller om man är inhämtad? Och då ska vi se. Då är man inhämtad igen och man är en samlad grupp. Alla är på tillsammans igen. Så att offensiv start där av Marcus Bjerre, men har alltså blivit inhämtad och nu följs de åt igen. Men då skuttar vi väl tillbaka till A-group igen då och se om det händer några andra konstigheter eller galna utbrytningar. Ska vi gå back to A-group? Där har vi dem. Ja, 11 sekunder fortfarande då till fördel för Hagerström och Gardell. Då ser vi Mattias Wengelin, Marcus Larsson, Lantz, Robin Liljeros med flera högt uppplacerade i jakten där bakom då. Men det har varken vuxit eller minskat för dessa två. Då såg det ut som att det blev lite röda siffror. Jakob Björklund ser ni vänster i bilden. Han ställer sig upp på pedalen och så kan vi väl antyda då till att det går lite hårdare i den gruppen. Ja, precis. Vi ser Johan Norén också står upp och trampar medan Johannes ser ut att ha det väldigt lugnt och behagligt. Ser inte ut att Ja, de kommer ta ut närmare sig nu. allt. Det är Jakob Björklund. Ja, Det är Jakob Björklund som precis. anför i jakten här nu. Riktigt, riktigt snyggt jagat och vi ser också att avståndet krymper. Och det är klart, det kostar ju på nu när Jakob får ligga här framme och dra och slita för att försöka brygga igen luckan. Men Jakob har ju som sagt haft en fantastisk svekup och gjort väldigt, väldigt bra resultat i år. Ser vi också Gabriel Filipov. Kommer upp här också. Och Wengelin. Men det har spruckit av en hel del, Anders. Det är inte alls så stor klunga längre. Nej, verkligen. Det har blivit mycket mindre folk i den här gruppen. Det har gått fort och det är många som har fått slita. Ja, precis. Betydligt färre cyklister än vad vi kanske trodde. Trodde nog att fler skulle hänga med så här långt, men som sagt, det är riktigt, riktigt hårt tempo. Och här ser ni någon live också. Johan står fortfarande upp. Vi vet ju det också. Vi hörde ju Jon som var här på besök för 2 veckor sedan också, sa ju det att han stod ganska mycket när han cyklade och lite lägre kadens då. Ja. Men som ni ser, helt 16,4 olika. kilometer körda är den just nu då alltså. Och 40,1 ska de köra totalt. Varit ute i 21 minuter, men det kommer nog en tävlingstid på runt en 55 minuter kanske, något sånt där idag kan jag tänka mig. Tror det också. Titta också på Erik Egelstig där som kör då i B-klass som ser otroligt lugn och stabil ut. Ser ut som att han knappt tävlar, höll jag på att säga. Nej, Se, kör i se, sin se. fina Sekohyme-tröja Ja. hemma i rummet. Och som sagt, väldigt roligt också att se alla dessa pain caves och cyklar naturligtvis på väggen. Det förhöjer ju upplevelsen ännu mer naturligtvis. Ja, då ser vi fortfarande att det är Hagerström och Gardell som har en liten ledning. Vi ser om de knappar in där bak. Kostar ju ganska mycket att ligga i den här utbrytningen också, för det är ju inga dåliga siffror som de här herrarna levererar heller. De ligger över 5 watt per kilo. 13 sekunder Men fortfarande.
Ja, de har utökat 14 sekunder nu. Men det är ju också två stycken åkstarka herrar som ligger här. David Gardell är ju erkänt duktig tempocyklist. Och jag tror han trivs ganska bra med att ligga just här nu som han gör och kunna hålla sitt höga, stabila tempo här. Ja, lite kul att se att de följs åt de här. Nu ser vi också Fredrik Hagerströms siffror där också. Också ganska låg, eller ja, väldigt låg kadens får vi säga. 67-68 i kadens. Hyfsat hög puls i alla fall. Och nu ser vi att David har fått en 2 meters lucka. Ja, det är ganska goda wattsiffror det där. Betydligt högre kadens på David som ni ser. Ligger på Anders kadens, eller hur? Visst är det så? Plus 90. Ja, 90. Det fick man lära sig tidigt i cykelsammanhang. 90 ska man ligga på. Tävlar Ser det mycket, också att Göran. Fredrik Hagerström, Göran, har ett FTP på 351 och väger 71,8 kilo. Så en stark cyklist. Ja, verkligen. Absolut. Och vi ser också det att det är många som hejar på cyklisterna på vår YouTube-kanal och i chatten också. Har ni några frågor eller funderingar så hör av er så ska vi svara på dem. Antingen i skrift eller så svarar vi direkt i sändning också. Så det är bara att ni ställer frågor eller kommer med funderingar. Det är som vi sa tidigare under damernas sändning också att det är nu klart med datum för VM som är 26 oktober. 80% av uttagna cyklister kommer att väljas ut av förbundet och 20% kan kvala in själv. Och det kommer alltså ut en kvalserie när vi närmar oss oktober. Jag tror att det kan bli någon gång i september som de kvalloppen startar. Nu är det 8 sekunder. De kommer närmare nu. Ska vi hoppa ner till B Group och se lite hur det går där? Absolut. Vi ser också idag att Martin Nilsson har fått en dropout, tyvärr. Aj. Tråkigt, tråkigt. Ja, det har nästan gått ihop här, men får fortfarande Fredrik Lindström i tät då i den här B-klassen. Men ett stort fält som jagar där bakom. Ja, Ja, segt för Martin precis. där alltså. Martin Nilsson som har haft en sån fin säsong, alltså som tappar, får en dropout. Alltså, nej, segt Martin, men du får ladda batterierna för nästa vecka. Ja, precis. Ja, riktigt, riktigt tråkigt. Får vi Fredriks siffror här också. Ligger och trycker fint själv här med några sekunders utbrytning. Höga wattsiffror, men relativt låg puls ändå måste jag säga. 146 i puls, det trodde nog skulle ligga lite närmare tröskelpuls kanske. Ja, ska vi gå in och kika i C Group och se hur det står till där? Ja. Oliver Johansson, unge 12-årig Oliver alltså, som ligger och anför den här gruppen. Han kör ju så fint alltså. 12 år, vilken talang! Ja, verkligen. Här ser vi att Erik Josefsson sträcker på sig lite grann och trycker i. Ja, det är klart. Han har ju chansen att plocka in poäng här nu under den här dagen med tanke på att Jonas Florin då från Secofix inte kommit till start på grund av sjukdom. Och Erik, han ligger på en andra plats i totalen i C-klassen då i SV-cupen. Så ja,
spelar han sina kort rätt här idag så kan han plocka värdefulla poäng. Ja, men verkligen. Och det är väl tur då också att det är de sex bästa loppen som räknas. Så att man får ju räkna bort två lopp. Så man har ju möjligheten att kunna vara sjuk eller frånvarande eller ja, på något sätt inte kunna köra alla åtta lopp. Ska vi gå till D-group och se hur det ser ut där. Och då ser vi att det är en samlad grupp i D-gruppen som är här också. Det är samtliga cyklister som är med här. Ingen utbrytning utan de följs åt än så länge. Och de här brukar ju ha rätt tuffa och hårda bataljer med varandra. Vi får en fråga också på chatten hur det ser ut i totalen A-topp 5. Och tittar vi där så är totalen just nu då Johan Norén på 282 poäng. Samuel Brännlund 263 poäng. Jakob, nej det här kan inte stämma. Vi ska se. Så, vi lade Johan Norén 342 poäng. Samuel Brännlund 313, Jakob Björklund 297, Daniel Pinto 275 och Jerry Eriksson 267. Så jag skulle säga att det är allt kan hända egentligen på andra och tredje plats. Mm. Absolut. Att Johan Norén har ju redan sopat hem totalen i Sverigecupen. Samuel Brännlund har tre stycken tredjeplatser, en andra plats och en vinst. Han har ju 313 poäng. Men sen har vi då Jakob Björklund som har två andra platser och en tredje plats. Skulle han vinna de två återstående tävlingarna då kommer han ju gå om Samuel Brännlund. Men vi vet ju själva vilken kapacitet Samuel besitter och speciellt i en sån här avslutning. Där trivs han ju fantastiskt bra. Daniel Pinto har 275 poäng. Men han har ingen topp 3-placering. Jerry Eriksson 267 poäng. Ingen topp 3-placering han heller. Så där är det en liten fight mellan Daniel och Jerry då. Så det kan fortfarande bli lite skiftningar från andra till femte platsen i totalen. Ja men absolut. Och vi får en annan fråga också. Hur många cykelstudios det finns samtidigt som ni får se en närbild på cyklisterna. Och vi kan väl säga att det finns i alla fall tre stora cykelstudios som stödjer Swift. Och det är framförallt då Beyond the Wall i Västerås, Specialized Concept Store i Göteborg och sen har vi också Echelon i Stockholm som stödjer Swift och som har fokuserat kanske lite grann på just det med cykelstudios. Så att vi hoppas ju naturligtvis att det kommer fler cykelstudios som vill stötta våran fina sport. Så att ja, vi hoppas på det. Sen vet vi att det är många cykelklubbar och föreningar som börjar bygga egna lösningar och egna tillfällen. Då är vi tillbaka i A-gruppen då. Och luckan är nu 7 sekunder. Mm, plockat in lite men fortfarande alltså en lucka. Ja, och nu ser vi ju att man försöker ju brygga igen den här luckan. Men de trycker ju fortfarande över 5 watt per kilo där framme så att det är helt lätt är det ju inte. Det är ju tungt nu när de... Men nu är vi snart inne i det här partiet också där Micka gick ifrån på damsidan där det blir lite mer svängar och sen också där vi kommer till de här lilla backarna också. Så att här finns det ju möjlighet att både gå i kapp och dessutom då kunna kanske gå ifrån. Så att det är spännande att se hur länge de håller det här nu. Jag tror att de kommer gå i kapp ganska snart nu. Ja, det ser ut som att det börjar gå ihop här nu. Det var ju Piotr Nieverzial från Team Outbreaks där som iscensatte den här fartökningen i den här gruppen.
Och han tillsammans med vem var det där som var en duo med han som gick i kapp de två där framme nu, samtidigt som det väl stannar av lite i klungan här igen då. Såg inte ja, vem det var som gick i kapp där. Jerry Eriksson var det. Ja, just det. Snyggt Jerry. Och ligger ju också bra till i totalen såklart. Kör ju just också för Specialized Concept Store i Göteborg. Precis. Ja, Jerry Eriksson, nu är han uppe i tät. Går förbi David Gadella. Nu gäller det att bita i för David här. Ser också att Hagerström och Piotr där bakom nu ansluter upp. Så då har vi fyra stycken cyklister i tät här nu. Så ser ni klungan där bakom. De har väl en 3-4 sekunder eller något sånt där. Men Jerry Eriksson ja. Alltså, som ligger femma i totalen inför den här dagen i Sverigecupen, kör bra här nu. Ja, men riktigt, riktigt bra. Jag ser också på bilderna där att nu har Johan Norén öppnat fönstret ännu mer. Värmen ja, ökar. Nu är det dags. Nu är det dags. Men som sagt, en liten grupp nu på fyra cyklister som har fortsatt gå ifrån. Och kul att se vad Jerry kan göra här då. Otroligt stark cyklist naturligtvis. Mm. Han har ju en jättestor chans att förbättra sin totalplacering här. Precis, 267 poäng har han ju. Ligger närmast bakom Daniel Pinto på 275 poäng. Daniel liksom har haft en fin säsong det här året också. Mm. Och som vi också vet brukar ha en förmåga att alltid placera sig väldigt bra i slutet på loppen. Kan vara att man kanske inte alltid har sett honom under loppets gång, men när vi närmar oss en spurt eller någonting, då är Daniel Pinto oftast väldigt långt framme och kniper oftast en topp 5 placering. Jajamän. Ja, nu börjar det gå upp för det här då. Och då är de ju alldeles strax i kapp då, och då kommer det vara ett samlat fält. Och då ställer sig Jakob Björklund, ni ser honom i bild där ner till vänster. Han ställer sig upp på pedalerna. Och även Johan och Renu vädras det mycket där. Undrar hur många, ja, nu hur många watt egentligen Johan och Ren kan samla kapp sig. Ja, och nu försöker Jakob höja tempot och trycka på lite extra. Ser att Joel Bodén följer efter också. Starka Joel Bodén alltså, brukar kapp Jakob där. Jakob står upp och trycker, ser väldigt kontrollerat och fint ut. Titta på Johan också. Nej, hårda watt här, och det är precis här i samma situation som vi var inför på damsidan. I det här partiet så skedde en utbrytning. Vi får lite frågor också på chatten om vem vi tror tar hem det idag och vart vi ser en utbrytning. Ja, vi befinner oss ju i det partiet på banan som just nu där det faktiskt kan ske utbrytningar som håller. Men sen ska vi också veta att sista 6 kilometerna ungefär är svagt uppför, så där tror jag att det kommer att avgöras. Nej, Samuel Brännlund är inte med idag. Stämmer bra. Han kör inte idag. Ja, ska vi gå och kolla i... Joel Bodén också här nu. Vi ser att det går fort nu och de får en ganska bra lucka här. 4-5 sekunder. Ja, men verkligen. Sjukt bra kört av Jakob som först då var med och drog i den jagande klungan. Och nu dessutom då går ifrån här och faktiskt får 6 sekunder ner till Vängan och följs ju då av Joel Bodén också som ligger här på rulle, och snart så bär det av utför. Får vi se hur hårt de står på här nu då utför. Det, annars kan ju klungan komma ikapp väldigt, väldigt fort här utför. Mm, men du ser hur mycket det växer nu. Nu är det 9 sekunder alltså. Ja, Jakob Björklund verkar satsa allt på ett kort här nu. Om det är så att han skulle plocka värdefulla poäng idag, alltså med tanke på att Brännlund inte är med då. 297 poäng har han i totalen. Samuel har 313. Så plockar han ju in poäng alltså på Samuel Brännlund rejält. Men det är klart det är långt kvar att köra. Men ja, nu kör han stenhårt här för att försöka skapa någonting. Ja, och nu ser vi också att jag... blivit en liten lucka också mellan Vängan och klungan, så
Antingen så försöker Wengan brygga själv nu och tycker att det går för långsamt i klungan. Sånt gillar vi, bra initiativ. Men som sagt, nu 11 sekunder upp till Jakob Björklund. Ja, riktigt, riktigt stark och nu kommer klungan att gå ikapp Wengan. Snart är de samlade igen, men det har vuxit fram till de här. Åh, vad länge sedan vi såg en hederlig supertuck också. Ja. Snyggt kört av Jakob där också. Utnyttja utförskörningen till max. Få lite vila också. Ser ni att han går ner? Återhämtar sig lite grann. Kan ändå behålla samma fart som Joel Bodén. 11 sekunder nu. Mm. Ja, det här är spännande att se alltså. Jakob Björklund alltså som vi också har live som sitter hemma och kör. Det är han som just nu är i tät tillsammans med Joel Bodén alltså. Där har ni han längst upp till vänster. Där har ni Jakob Björklund, alltså han som är en av dem som är i tät här nu. Joel Bodén är det som går fram och anför från Team UV. Ja, kul att se dem live så här också alltså. Ja, verkligen. Och nu ser vi att det stannar av lite i klungan också. Det är inte något utdraget fält här just nu. Ja, ska vi passa på att gå in i B-group också och se hur det ligger till där. Samlat fält här fortfarande då. Malmgren, Larsson och Lindström. Erik Egelstig ser ni också där på en sjätte plats nu ungefär i fältet. Egil Nor också där från Swedish Swifters. Samlat fält i den här gruppen alltså. Ska vi ta C-group också då? Ja, där har vi... Ser ut som att Olsson va? Ja, visst är det. Fått en liten lucka nu. Oliver Johansen är det som jagar eller anför gruppen där bakom då. Han har en liten lucka på 3 sekunder har han här nu. Ja, precis. Christian Olsson alltså. Riktigt, riktigt snyggt kört. Jagas av som sagt då Oliver och Daniel Skog. Får vi lite siffror på Christian Olsson här också. Höga wattsiffror. Runt 90 kadens för Christian Olsson. Ja, ska vi gå till D-group också och se hur det ligger till där. Och här är det fortfarande då samlad skara av cyklister. Med då Emil Wik som vi följer här nu som alltså ligger på en tredje plats i totalen inför dagen. Men Patrick Clifford kör i C-klassen idag. Han leder totalen i D-klassen inför dagen. Marcus Bjerre ligger på en andra plats. Han har kört 6 deltävlingar i och med. Och fast han har bara 2 tredjeplatser. Emil Wik har kört 5 deltävlingar. Men han har 3 segrar och en andra plats. Så skulle han då vinna här idag. Då har han kört 6 deltävlingar. Och då kommer han ju plocka placeringar i totalen såklart också. Så Emil Wik alltså en av favoriterna inför dagen här. Ja, häftigt att se. Vi går tillbaka till A-group. Ser vi också att de har kört Oj! 32,2 kilometer och här händer det grejer. Oj, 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 oj. Va? 22 22? sekunder. Herre jösses, höll jag på att säga. Vad Med fan 8 händer? kilometer kvar att köra. Så kul att se alltså. Nu ser ni där bakom också Hagerström och Johannes Randrup Kading ställer sig upp på pedalerna. Johannes Randrup Ja. Kading och Fredrik Hagerström ställer sig upp på pedalerna. Ja, nu skulle man vilja se dem live också. Nu såg det ut som att de försökte sätta in en attack där, de två. Ja, men alltså Joel Bodén och Jakob Björklund, vilket lopp de gör. Där ser vi också i bild då de jagande gruppen. Ser Johan Norén och Johannes Keiding. Men alltså Jakob Björklund ser ju väldigt
väldigt fräsch ut, va? Ställer sig upp igen, trycker förbi Joel, vill hålla tempo på det här. Här har vi de jagande två. Jajamän, så kul att se alltså. Nu har de gått ifrån där bakom också. Precis. Ja, det här är så gött alltså. Ja, vilket race alltså. Och det är ju två till som har en liten lucka där bak också. Det är väl ja, det är David, Gardell. Va? Gardell och var det Rydholm? Ja. De vill brygga igen det där. Då har vi väl också... Kindberg, såg det ut som. Ja, precis. Jag ser inte Johan Norén någonstans där. Lite längre bak. Men som sagt... Åström kommer upp i den här gruppen också. Där har vi Jerry Eriksson också. Men då ser vi att det är 13 sekunder upp till Jakob och Joel. Ja, det är några som sladdar nu i den här klungan. Det är tufft att gå med nu. Ja, det är en riktigt, riktigt fin cykelåkning just nu. Men nu ser ni, det är, de plockar in mycket där i och med den där fartökningen. Ja. Så nu är det på 8-9 sekunder bara. Men de går ju in i en stigning nu också. Så att vi ska tänka på att de framför klättrar ju nu också lite grann. Så det är lite tuffare för dem. Men det ser ut som att Joel har fått släppa, va? Jakob drar ifrån Joel nu. 2 sekunder. Nej, tungt nu. Kämpa Joel. Tryck nu. Ja, det är klart. Björklund måste ju gå för det nu. Nu har han varit i den här duon här under en lång period. Nu måste han liksom satsa allt på ett kort. För han kommer ju vara rejält slitna ben sen om det är så att klungan skulle komma ikapp honom då. Så nu gäller det att han, kör för allt vad han har här nu. Det är 6 kilometer kvar att köra i detta nu. Det kan fortfarande gå, men de plockar in mycket alltså. Ja, de gör ju det och Joel ser tyvärr jättetrött ut. Ser stumt ut. Jagande klungan kommer ju närmare och har väl ätit upp allting nu. Gardell i kapp, Joel. Joel som bara sitter någon kilometer ifrån mig och kör. Bra kört ändå. Och då har vi Johannes också. Då är väl Johannes på en tredje plats, va? Sticker väl om David på en gång. Ja, nu kör han. Nu börjar jakten. Ja, nu kör Johannes allt han har här för att komma ikapp. Jakob. Är det någon som hakar på Johannes? Det är inte det, va? Ser inte ut så. Han tar in fort nu på Jakob Björklund. Ja, vilket nu kör han stenhårt alltså. Ja, verkligen. Ja, kolla. Det roligaste på länge. Jesus, vad han kör. Jakob. Nu ska vi se vad gör Johannes nu då, tror du? Ska han bara swisha förbi här? Hoppas få med sig Jakob kanske. Se om de hjälps åt. Ja, Jakob svarar på en gång. Ja, de har ju ett försprång. Det är inte så långt kvar. Det är som du säger, det är 5 kilometer kvar bara. Oh, vad spännande det här kommer att bli. Ja, man såg där att när Johannes kom ikapp Jakob där, att han slog av på takten under några sekunder och ville försöka återhämta sig. Och så låter han Björklund hålla takten här nu då under den period, får vi se då. Nu har de 8 sekunder ner. Jari Eriksson är det som jagar närmast där bakom. Mattias Wengelin, Daniel Tidholm, Daniel Pinto, Melin, Sandgren, Virén, Marcus Larsson sitter med i gruppen där också fortfarande. Spännande utveckling. 8 sekunder nu. Ja, 8 sekunder. Det är ju inte så långt kvar. Och vi ska också påminna oss att från och med nu så är det egentligen lite svett upp för också. Så att det är ju lite jobbigare att hämta igen också. Jakob trycker på fint och får en liten lucka till Johannes också. Som väl vill återhämta sig efter den där bryggningen, men vilket lopp Jakob Björklund gör. Ja, verkligen. Nu ska man veta också att Johannes sitter i en fin position och han vet ju också vilken avslutning han kan leverera ibland, Johannes Keiding. Alltså det kan gå brutalt fort då, och speciellt sådana avslutningar när det är svagt upp, för då är han en av de bästa i världen. Ja, men verkligen. Nej, det ska bli väldigt spännande att se det. Det var ju fantastiskt rolig utveckling på det här loppet.
Det må vara det längsta loppet vi hade, men shit vilken racing vi har fått se. Det var verkligen kul underhållning ikväll. Men än är det inte över. Nej, det är ju inte det. Jag ser den jagade klungan där 4 bak. kilometer Det är kvar. så här, wow. 11 11 sekunder sekunder. till 12 sekunder. De tar inte in. Och som sagt, Jakob och Johannes, vi har ju båda cyklisterna med oss på kamera också. Vore kul att se dem live. De har cyklat otroligt stabilt ikväll. 10 sekunder nu ner till den här jagande gruppen. Och ja, där ser ni Jakob står upp. Det ser ut som Johannes står också. Och ja, ni ser den jagande klungan. Såg ju både Jakob och Johannes precis vika höger där. Så att de ser dem ju, men de är inte riktigt, riktigt nära än. Nej. Johannes Randrup Keding ser ju nästan helt oberörd ut när han sitter i bild där vi ser honom. Ja, det är så brutalt vilka cyklister det har vad jag har att göra med alltså. Snart bara 3 kilometer kvar att köra alltså. Och Jakob Björklund och Johannes Keding till vänster i bilden nere, de är i tät. Där har ni dem också nu då, deras avatarer. Ja, förstå också se ett SM live med de här cyklisterna på plats, liksom göra upp och det kommer att bli så häftigt. Jakob Björklund, Johannes Keding, längst fram alltså. 12 sekunder ner nu. 12 sekunder och det är inte så långt kvar. Här kommer att bli så spännande. Sett väldigt lite av Johan Norén idag. Ja, kan ju också vara så att Johan mentalt liksom har lite svårt kanske att ställa om eller kriga till då han redan har avgjort kuppen. Tycker att det är kul att han är med, men jag skulle kunna tänka mig att det sitter lite grann i huvudet att ja, han har ju redan vunnit totalen. Vi får se. Det är fortfarande en bit kvar att köra och vi vet ju vilken Är kapacitet det? han besitter. Så. Man vet aldrig, men Jakob Björklund är det nu som är i tät tillsammans med Johannes Keding alltså. Nu har de 15 sekunder. Ja, de utökar den här delen av banan. David Ja. Gardell är det man för före Fredrik Hagerström och Jari Eriksson. Precis, men de utökar alltså och nu är det inte långt kvar så att med tanke på vilka fina wattsiffror som Johannes och Jakob håller så är det inte så lätt att komma ikapp. Jagande klungan ligger dock högre just nu så att de knappar in hela tiden. Nu höjs tempot ytterligare. Nu for Kil iväg där och tryckte upp tempot. Gabriel Kihl, alltså från Borlänge CK, som ju var med tidigare i år och körde live i cykelcentrum i Borlänge. Det är han som sätter fart här nu. Ja, men nu vill vi nästan go to the front. Se hur det ser, inte så långt kvar nämligen. Se att Jakob fortfarande har en liten ledning där före Johannes. Men det som du säger, Johannes ligger ju i en bra position här. Optimalt att kunna ligga på hjul liksom sista biten här. Jakob får slita hårdare än Johannes, men så coolt. Ja, nu Nu ser plockar vi de en in mycket cyklist där alltså. bak också. Ja, Ja, nu plockar de in. Det är inte avgjort det här alltså. Nej, det är inte det. Nu är Gabriel Kihl bara 4 sekunder efter. Bara 4 sekunder. Det är inte mycket. Han ser dem ju. Ja, man trodde ju att de hade det där Två alltså, när det var sekunder. 14-15 sekunder. Men nu är det bara 1 kilometer kvar, alltså det skiljer 4 sekunder. Det kommer bli tajt där, men Gabriel ser väl ut som att de Ja. ansluter upp till de här. Ja, han gör ju det och då är frågan om inte de andra kommer snart också. Oj, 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 vad gör de nu då? Hur går tankarna i huvudet hos Jakob och Johannes nu? Vad ska de göra? Ska de slå av och vänta in Keding ställer sig klungan upp. eller? Keding ställer sig upp. Jajamän. Ja, nu trycker de på, men det gör ju klungan också. Hagerström ser att här finns det en chans att gå ikapp. Kolla nu, det är en hel julgran här bak. Oj, vad det lyser upp. Vad spännande det kommer att bli. Ja, nu ställer sig Keding upp. Nu trycker han för glatta livet. Kolla,
11 watt per kilo. 11 watt per kilo på Kading. Han får 2 sekunder också. Och där ser vi den här första portalen. Men det är en lång spurt det här. Det är en jättelång spurt från Johannes. Åh, gick han för tidigt? Ja, vi får se. Det kommer den jagande klungan. Det är väl fortfarande Björklund och Kiel va, som ligger där. Men klungan kommer ju också. Nej, Johannes kommer ta det här. Han fixar han det. Ta det här. Åh, så vi ja, ser om vi kan se bakom där hur nära de är då. Det blir ju spännande ja, bakom precis. Där, så det är ju viktiga poäng att köra för bland annat för Jakob Björklund alltså, som har kört så fint under hela dagen här. Ja, ja precis. Nej, det, men vad händer? Det kommer ju på det när kör om Björklund. Ja, han orkar inte på slutet där. Ser du sluten? Han är nu på bilden där, Jakob Björklund. Där går Johannes i mål. Och så har vi Jerry tvåa just nu före. Jerry före Ale Ljung, men det är väl Pinto va? Jag tror att Pinto gör en helt magisk spurt faktiskt och blir tvåa. Jag tror det. Om det är så, om det är så att Pinto tar den där, för Jerry låg på en femte plats i totalen inför dagen och Daniel Pinto på en fjärde plats, så det var ju de två som hade den där kampen där. Så de kommer ju, någon av dem kommer att plocka placering här idag. Ja, ja. Verkligen. Aff. Ja, vilken spurt. Vilken avslutning. Helt galen racing alltså. Jag kan ändå inte låta bli att lida lite grann med Jakob Björklund ändå som inte riktigt då får med sig poängen hela vägen. Nej, med tanke på det fina loppet han har gjort, nästan halva tävlingen har legat i en duo då, i tät, och sen så blir han precis i kapkör på slutet här. Surt, men det är ju det som är charmen med cyklingen också va? Att ibland håller det, ibland håller det inte. Nej, helt galet faktiskt. Men ja, då kastas vi in i nästa rafflande spurtduell. Då är det B som ska avgöras. Och här är det ju en liten grupp på 4 cyklister som har gått loss nu. Jajamän. Fredrik Lindström, Erik Egelstig, Egelnor och Berglund. Mm. De har 5 sekunder eller 8 sekunder ner till jagande klunga. Och här vet vi ju att Erik Egelstig är ju brutalt stark på spurta. Och ligger ju i en väldigt bra läge här att få ligga på hjul på Fredrik. Men det är som sagt, det är en liten bit kvar. Så att allt kan hända fick vi ju precis just se. Alltså vilket... Ja, det där upploppet måste man spola tillbaka och se några gånger. Va? Vilke... Ah, shit, vilken fight det blev alltså om platserna bakan för Johannes. Ja, men det är ju... Starkt. Alltså, ja, Johannes, alltså, han lägger ju upploppet perfekt där. Att han, att han går i kapp. Och sen så... ja, men helt enkelt... utnyttja krafterna från Jakob Björklund så gott det går. Och sen så ställer han av honom på slutet och susar in till seger. Så fantastiskt fint kört. Ja, väldigt fint taktiskt genomfört. Och också naturligtvis imponerande att ha den kapaciteten att ta fram det också. Så att det är bara att gratulera. Det var väldigt snyggt. Ja, får vi se hur det slutar här i B-klassen också då. Det är fortfarande Fredrik Lindström som anför för Erik Egelstig som vi ser live när han sitter och kör hemma. Mm. Nu är det ju inte så länge kvar. Nej, det är bara 500 meter kvar nu innan målgången är. Erik Egelstig vet ju vilken fantastisk avslutning han besitter. Ja, ska se också. Nu lägger han sig i position. Och nu sticker han väl. Ja, där ser ni. Där har ni Erik i bild också. Ja, står han upp och trycker allt han har. Och så kommer Dennis Berglund är... från Outbreaks. Ja, kolla. Han är utmanad här. Berglund kommer. Ja. Ja, Dennis Berglund från Outbreaks kommer snabbt bakifrån. Kommer han komma förbi? Ja, kolla på Erik också. Lite jag tar i, men Berglund kommer ju närmare va? Visst gör han det? Jo! Nej, jag tror Erik tog det. Han tog det. Shit, vilken fight han bjöd på Berglund ändå.
Och så Robert Egelnor blir trea. Och så har vi här från Almyre och Rosenblad då, som spurtar om fjärdeplatsen. Det blir ju Allan där som var före. Jajamän. Ja, oh, shit. Ja, jag har stort grattis där, Erik. Vilken, bra kört, vilken Erik. Spänning. Ja, riktigt bra kört, Erik. Och bra motstånd där av Dennis Berglund också, som precis fick, ja, se sig som tvåa då. Och då vinner C. C-gruppen. Som ju har en bit kvar. Men inte så länge kvar de heller. Ingen utbrytning här, vad vi kan se. Och då ska vi väl tro att det kanske kan bli en spännande att se om det blir en liten längre spurt eller om det blir in på de sista 100 meterna. Lindqvist vill i alla fall, Anders Lindqvist vill öka tempot. Alltså vilka spurter vi får se. Alltså vilka avslutningar. Det är så brutalt. Ja, det har varit en rolig tävling att följa ikväll. Men än är det inte slut. Nu är det alltså C-klassen vi följer. Jonas Florin är det som leder den inför kvällen för Erik Josefsson och Mats Kärpe. Jonas Florin kommer inte till start idag på grund av sjukdom. Så en som kan plocka poäng här, det är ju Erik Josefsson som alltså ligger tvåa i totalen med 295 poäng. Han har en seger under den här svekuppsäsongen och två stycken tredjeplatser inför dagen. Alltså Mats Kärpe, han har vunnit en deltävling på 270 poäng. Och så har vi Mats Nilsson också på 269 poäng. Alltså bara en poäng bakom med två stycken andra platser under säsongen. Mm. Och jag ser att Erik Josefsson ligger ju mer fint också i den här klungan, så att han har ju alla möjligheter att kunna ta poäng och avancera. Men ja, nu höjer Andreas Gårdstam tempot. Tycker att det går lite långsamt, så att trycker på lite extra. Följs ju av Anders Lernerud då, men det trycks ju fältet ihop igen. Och för er som sitter och tittar på det här hemma nu och funderar, så nästa deltävling är den sista deltävlingen i Sverigecupen. Och då kommer vi alltså befinna oss live i Stockholm i Kungsträdgården. Så är det som så att man har möjligheten och lust, så får man jättegärna komma förbi på Volvo Cars showroom där. Det kommer bjudas på mat. Roberto Vacchi kommer. Kommer ha cykelsnack med honom. Ja, det blir en fullsmetad kväll i cykelns tecken. Så missa inte detta nästa måndag, alltså i Stockholm och Kungsträdgården, Volvo Cars showroom. Och vi kommer att vara där precis från femtiden eller något sånt där, kommer vi vara där. Och sen så kommer ju tävlingarna starta som vanligt 18.30 och 20.00. Och det är ju herrarna som startar först nästa vecka. Och då är det ju poängtävling som kommer avgöra det hela på den deltävlingen, den sista. Mm, precis, då har vi med oss Jon Värme också som ska hjälpa oss och kommentera. Och nu ser vi att det blir en liten fartövning. Det är väl Oliver Johansson som drar upp tempot här mot slutet. Grymt kul att se. 12 år gammal alltså. Och nu är det han som sätter in en fartökning här. 4,3 watt per kilo. 4,6 watt per kilo. 12 år. Det är så grymt brutalt, Oliver. Du är grym. Kör nu. Kom igen. Han får faktiskt en lucka. 3 sekunder i detta nu. Ja, han har en lucka och det är inte så himla länge kvar heller. Svagt uppför också. Så att, ja, det ska bli spännande att se om han orkar hålla det här hela vägen. 4 sekunder. Ingen i klungan som gör någon direkt ansats att täppa till det här. Ja, det tror jag han blir rejält påhejad där utav teamet Outbreaks, alltså så när han är i tät. Ja, men absolut, och det ska han ju göra, eller ska han ju få också. Mm.
drygt, Ser att... inte ens 2 kilometer kvar att köra nu heller. 1,8 kilometer drygt kvar att köra. 5 sekunder faktiskt, och Oliver fortsätter. Oliver utökar ju till och med. Men det är många i klungan. De kan hålla hög, hög fart när de väl sätter fart. Oliver får heja rop på YouTube också i chatten. Ja, kör ja, hårt nu. Håller vi tummarna för Oliver. Och han kommer in i en del, han är lätt i kroppen också. Han kommer in i en del av banan, alltså 5,3 watt per kilo. Det är så brutalt bra, Oliver. Kom igen nu. Ja. Får ni siffror på honom också? Precis. Hög puls. Nu är han ju rätt ung, så att det där funkar ju. Jag och Anders skulle vara döende vid den. riktigt, riktigt starkt klart. Och som sagt, inte långt kvar nu. Inte långt kvar. 5 sekunder fortfarande. 1 kilometer. 1 kilometer. Kom igen, Oliver. Kom igen nu. Det är många som håller på det där hemma nu, såklart. Det hade varit så grymt om han hade vunnit det här. Alltså, det hade blivit så glad för honom. Ja, Oliver, men alltså, han trycker fortfarande 4 watt. Dagen. Över 4 watt per kilo. 5 watt per kilo. Klungan är inte i närheten av de siffrorna, så att han håller avståndet än så länge. Ja, han har ju alltså en andra plats och en tredje plats hittills i årets Sverigecup-säsong. Så bara det är ju en sensation. Han är 12 år gammal. Går han mot sin första seger här kanske. Nu är det bara 700 meter kvar för honom att köra. Men det är en jobbig avslutning här. Alltså, nu går de in i en del av banan som där det brantar till lite mot slutet. Nu gäller det att han håller ett högt tryck i pedalerna. Vi ser Lindqvist, Gardstam och Lenerud här kommer fort bakifrån nu. Nu trycker de på rejält i den jagande klungan. Ah, Oliver ställer sig upp, trycker 5,6. Men det gör de där bak också. Nu blir det tajt. Oh, nu kommer de närmare. Oj, oj, oj. Det är inte länge kvar nu. Oh. Lindqvist, han kör hårt nu. Ja, han kör stenhårt, Lindqvist. Jag tror att han kommer gå i kapp tyvärr. Eller ja, beroende på hur man ser det. Men det är bara 2 sekunder upp till Oliver nu. Kom igen, Oliver. Kom igen nu. Nu kommer Wikman också. Kom igen, Oliver. Har du något? Nu sätter Lindqvist allt han har. Men Oliver är 6,5 watt. Nu tänds julgranen. Orange ställer sig Oliver också upp. Kolla, han har mera i kroppen. Grymt. Ja, 7,3. Han håller nog det här. Han håller det, Lindqvist. Han håller nog. Inte kapp. Han håller. Alltså, det är vilken vackert. Kille. Grattis, Oliver. Kul att se, alltså. Lindqvist kom vid 2:a och 3:a hann jag inte se. Det var kul faktiskt. Jag blir glad för Oliver. Alltså, 12 år gammal, alltså folkens, ni som sitter där hemma och hör detta. 12 år gammal och vinner C-klassen här ikväll på den här hårda distansen också, 40 kilometer. Vilken talang vi har här. Så grymt kul att se. Såklart är de glada i Outbreaks också nu med tanke på att han kör för det teamet också. Riktigt kul. Hatten av, Oliver. Fantastiskt kört. Ja, jätteroligt att se Oliver starkt också och faktiskt hålla hela vägen och på slutet kunna öka ytterligare lite till faktiskt. Det såg ut att ta slut, men det fanns några extra krafter där att hämta faktiskt. Ja, han får mycket ovationer där också i sociala medier nu, Oliver. Han tar hem den här första platsen alltså i C-klassen. Ja, det är jättekul. Och då ska vi också ta D-gruppen i mål. Och... där har vi ju också en junior som leder just nu då i Emil Wik från Västerås cykelklubb. Har ju redan 3 stycken segrar under årets Sverigecup-säsong och en andra plats. Så skulle han vinna här idag då han kört 6 deltävlingar och har 4 stycken segrar och kommer ju plocka totalen då såklart. Ja, precis. Och, men de här har följt stått
i stort sett hela loppet också. Det brukar hända massor i just D-gruppen, men i det här loppet så har de följt varandra ganska bra faktiskt. Mm. Men nu ska det avgöras. Nu ska det avgöras. Det är drygt 5 km kvar att köra. Emil Wik har en liten lucka på drygt 2 sekunder. Och vi vill ju passa på att påminna om det också, att tycker ni att det här såg häftigt ut så ska ni definitivt också anmäla er till SM i Luleå, där vi har fått veta att det kommer att finnas representanter från Swift med på plats, och vi kommer att ha ett upplägg som gör att alla som blir uttagna kommer att få köra samtliga lopp. Så att man får alltså köra samtliga 3 lopp där vi ska kora 2 nya svenska mästare. Och det kommer också sändas i SVT, så att in på scf.se, klicka in på anmälningslänken och anmäl er där. Vi kommer mest troligt också kunna subventionera era resor, så att er cykelklubb kommer att få ersättning för det. Vet ingen exakt siffra än, men vi jobbar hårt på det. Vi får också in ett meddelande från på sociala medier nu att kan vara från Emils far, att han också är ung, och vi pratade ju sist om 12 år, då får vi också veta att Emil Wik är 11. Ja, det är ju fantastiskt kul alltså. Ja, vilka talanger vi har. Så tack för det. Jag vill säga efter läggdags. Skriver upp det. Ja, det är härligt. Precis det. Jag funderar på hur bra man sover efter en sån här natt också, när man har kört 40 km och haft 200 i puls. Jag tänker, ja, på precis. Som då Oliver liksom, han måste ju vara helt eld och låger hela kvällen här såklart, med tanke på att han har vunnit. För det kommer ju såklart Emil också vara nu, med tanke på fint han kör och att han redan har vunnit 3 stycken deltävlingar i Sverigecupen i år. Västerås EK och Emil Wik alltså, som just nu är tät i D-klassen då. Ja, verkligen. Och som ni ser nu också så drygar han ju ut sitt försprång också. Så att vi har 6 sekunder. Och det fortsätter att växa. Så att det ser ut att gå mot en fantastisk fin seger. Nu är det inte så länge kvar heller. Svag uppförsbacke hela vägen upp till mål, och som sagt närmsta konkurrent nu 8 sekunder efter, och det är Erik Wonder som ligger där. Så att Erik Wonder alltså 2 just nu, och sen har vi Magnus Björk som följer efteråt, och Marcus Bjerre då. Han utökar 9 sekunder nu. Har han avgjort det här nu, Emil Wik? 10 sekunder, får vi lite siffror på honom här också då. 11 år gammal alltså är han, Emil Wik, och sitter här nu och kör Swift där hemma och hejas på. Nu går han kanske för seger här i den här deltävlingen då av Sverigecupen, den näst sista. Ja, sen är det ju bara ett enda race kvar. Så att det känns väldigt trist. Men å andra sidan så avslutar vi ju med en jättefest. Så att som sagt, om ni har missat det, kom till Kungsträdgården och Volvo Cars Showroom. Så ska vi göra sista tävlingen till en väldigt härlig fest. Och som sagt, det är ju jätteroligt att vi har duktiga, starka juniorer och kommande cykelstjärnor som levererar. Vi ser det också på sociala medier att ni dundrar in med kommentarer just nu. Samtidigt som vi följer Emil Wik då, som har nu 16 sekunder. Ja, han satte in en rejäl fartökning där i en stigning här lite tidigare och fick då en lucka, och sen har han bara utökat. Och nu är det snart bara 2 km kvar att köra för Emil Wik.
40 kilometer lite däröver ska köras idag. Alltså det har varit en lång, lång tävling. Ni ser själva där tävlingstiden på över en timme. Så länge kör inte ens Emil när han kör utomhus på sommaren i mountainbike eller landsvägssammanhang. Så där, det är en lång tävling. Ja, det är ju det. Verkligen lång, och många av de här banorna har ju haft olika karaktärer och olika utmaningar, och idag är alltså längden den största utmaningen. Inte så många race som är över en timme. Nej. Ja, det stämmer, Andreas. Oliver, han är 12 år och vann C-klassen. Det är fantastiskt bra. Och så har vi Emil Wikar också då, 11 år gammal, som just nu leder med 22 sekunder i D-klassen. Passa på att göra lite reklam också för det nu inför säsongen här, att skaffa gärna en licens, motionslicens, eller en licens om ni i så fall vill tävla. Det kan man ju gå in och göra. Svenska Cykelförbundet läser ni mer information om detta, och då får ni ju lite rabatter på samarbetspartner, från samarbetspartner och mycket där till. Så skaffa gärna en licens, och i och med att ni skaffar en licens så är ni också med och stöttar svensk cykelsport. Det är ju som så att det behövs ju pengar för att våra unga duktiga cyklister ska komma ut i världen och kunna tävla mot andra duktiga cyklister. Och Svenska Cykelförbundet har ju en verksamhet, en junior- och elitverksamhet, där man åker runt på diverse tävlingar, både mountainbike och landsväg och bana och para och allt där till. Är man runt om och tävlar för att vi ska hitta och få fram nya svenska unga duktiga stjärnor. Så stötta Svensk Cykel genom att köpa en licens. Mm. Ska vi skutta fram till The Leader ID? Så får vi se hur länge. Ja, jag har inte så länge kvar nu alltså. 1 kilometer. Det här är coolt. Riktigt, riktigt coolt. Och så precis som Anders sa, köp gärna licens. Det är det som gör också att vi har möjlighet att stötta med mer tävlingar och mer stöd till våra unga och våra cyklister som far runt och tävlar runt om i Sverige. Och världen. Såg också att det kommer att vara med en gammal cyklist i... Eller gammal var väl att ta i, men före detta cyklist då i Mästarnas Mästare i år också, Emma Johansson. Så att för er som tycker det är kul så kommer det gå att följa där. Ja, nu har ni inte långt kvar att köra. Bara 500 meter kvar, och för Emil Wik som susar emot ytterligare en seger då i Sverigecupen i den här deltävlingen. Och han har ju gjort det så, så fint här på slutet. De var länge en samlad grupp i den här klassen, men sen så valde han att sätta fart västeråsaren. Och nu har han snart bara 2 stycken långa svängar kvar. Sen så kan han varva ner kvällen och sedermera gå och lägga sig. Vad var det du sa, Erik? 11 år, och det här är efter läggdags till och med. Så ja, men det är klart, tar man hem en seger i D-klassen, då får man vara uppe lite längre. Det tycker till och med jag. Kan vara att man har lite överskottsenergi också, svårt att somna sen. Ja, där får vi se målportalen då. Nu är det bara en lång vänsterkurva kvar, sen är han i mål. Precis, och direkt som vi har tagit Emil i mål så får vi se också hur det går där bakanför. Vi ser nu också att Marcus Bjerre har ryckt lite grann, gör en rejäl tempoökning för att försöka skaka av sig Magnus Björk, och har faktiskt fått 2 sekunder. Så att det ser ut som att Marcus Bjerre går mot en andra plats här. Men först ska vi alltså ta Emil Wik i mål, 11 år gammal från Västerås cykelklubb. Stort grattis, Emil! Och här har vi mycket riktigt då Marcus Bjerre som har fått en liten lucka. Och vi ser att efter Marcus så är det också då Magnus Björk som har fått en liten lucka han också, ner till Erik Wonder. Så att här kommer då 2:an i det, Marcus Bjerre, som svänger upp och har då 4 sekunder till godo.
Väldigt bra kört här också. Gå in på en fin, fin andra plats. Och sen då på tredje platsen så hittar vi då, här kommer då Magnus Björk. Ja, då ska vi väl se om vi inte hittar totala resultatlistorna då från alla race, the results. Och då börjar vi A-kategorin då alltså, där Johannes Randrup Kading avgjorde på slutet och gick ifrån, och ni ser själva, det blev hela 8 sekunder. Och så blir det då Daniel Pinto som blir tvåa. Han kom ju om där precis på slutet. Det såg länge ut att det var Jari Eriksson som skulle ta hand om andra platsen, men så nöp han sig förbi där, Daniel Pinto alltså. Så på en tredje plats Jari Eriksson, och så Niklas Lantz på fjärde plats, Måns Sandgren på en femte plats, Joel Bodén på en sjätte plats, Tord Arne Ljung på sjunde plats, David Melin på åttonde plats, Thomas Nilsson nia och Jon Rydholm på tionde plats. Så alltså Jakob Björklund, som det såg så bra ut för när det bara återstod några 100 meter, ja, han blir inte ens topp 10 idag. Såklart surt med tanke på totalen då för Jakob Björklund, men ja, det är inte mycket att göra åt det. Det är bara att ta nya tag till nästa vecka för Jakob. Ja, absolut. Ska vi se B-group. 13:e plats kom Jakob på, kan jag säga. Och här har ni då B-gruppen. Där är ju Erik Egelstig som vi såg live när han satt hemma och körde. Han vinner före Dennis Berglund och Robert Egelnor blir trea. Fredrik Lindström på en fjärde plats, Allan Myhre på femte plats, Karl Rosenblad sexa, Andreas Gustafsson sjua, Christer Sehlstedt blir åtta, Jimmy Hultin nia och Simon Larsson tia. Och då kan vi ta C-group. Och där då så vinner ju 12-årige Oliver Johansen och tar sin första seger i Sverigecupen för den här säsongen. Fantastiskt fint kört. Det blev tajt på slutet, men han höll undan före Anders Lindqvist som blir tvåa, Johan Bäckström trea, Daniel Björkman fyra, Erik Josefsson femma, Andreas Wikman sexa, Christian Olsson sjua, Mats Kärp åtta, Andreas Lernerud nia och så Andreas Gårdstam blir tia. Och så har vi också The D-Group med topp 4. Där har vi nog Klara som har gått i mål. Tror jag i vart fall. Ja, här kommer de. Och då blir det ju Emil Wik, alltså 11-årige Emil Wik, som vinner före Marcus Bjerre. Och trea Magnus och Erik Wonder blir fyra. Ja, vilken kväll alltså. Ja, helt ofattbart kul. Titta på fantastisk racing ikväll, både på dam- och herrsidan. Vi har fått se helt galna utbrytningar, extremt roliga spurter, starka bryggningar. Ja, det här var faktiskt en racekväll som man kommer att behöva titta på i efterhand igen. Jag får gå tillbaka och titta på YouTube och spola fram och tillbaka och se höjdpunkterna från det här faktiskt. Det var en fantastisk kväll. Ja, absolut en av de roligaste tävlingarna i sydsammanhang som jag har kommenterat, måste jag säga. Det hände väldigt, väldigt mycket i alla olika klasser och härliga cyklister bara. En fantastisk kväll, riktigt kul. Nu ser vi fram emot nästa måndag då vi avslutar hela Svekup-säsongen. Ja, och då syns ju vi live. Bara en sån sak, liksom att man får vara live bland cyklisterna. Det känns väldigt, väldigt kul. Det ser vi fram emot jättemycket. Så missa inte den här chansen nu. Måndag kväll från typ 18-ish tills vi går hem helt enkelt. Precis. Så har ni inte, eller har ni funderingar på vad ni ska göra nästa måndag kväll? Ta er till Stockholm, Kungsträdgården, Volvo Cars Showroom. Roberto Vacchi kommer vara där. Vi kommer snacka cykel med honom. Vi kommer kommentera den sista deltävlingen i Sverigecupen, den 8:e i Skaran. Lisa Hermansson kommer vara där. Mika Söderström kommer köra live med flera. Så missa nu inte detta. Så har vi en riktigt fantastisk kväll nästa måndag. Ja, och det tycker jag var väl väldigt, väldigt bra slutord, Anders. Så då passar vi på att tacka för oss. Vi stänger shoppen och så sen så hoppas vi att vi syns live nästa vecka. Och för er som inte har möjlighet, så då
syns vi helt enkelt på stream som vanligt. Så tack för oss. Ha en god kväll och njut av loppen. Tack ska ni ha. Ha det gott. Ha det bra. Hej då.